Idag riktar vi blickarna mot Borås, Skandinaviens textilstad. I huset som en gång var världens största konstsilkesfabrik, som idag heter Textile Fashion Center och är centrum för textil och hållbar utveckling. Där en av aktörerna är Borås Ink, som erbjuder affärsutveckling för entreprenörer, för dig som har modet att satsa på din idé. Borås Ink hjälper dig på resan från idé till marknadsetablerat företag. Ink Day sänds i samarbete med Västra Götalandsregionen och Sparbanken Sjuhärad. Hej och varmt välkommen till Ink Day. Vi sänder ju som sagt live härifrån Borås ifrån Textile Fashion Center. Ojämlikt entreprenörskap, är det ens hållbart 2021? Det är den frågan som vi kommer att ställa oss under den här sändningen idag. Och en fråga vi kommer att lyfta ganska mycket under det här programmet, som jag hoppas också att vi får en del bra svar på, är hur kommer det sig egentligen att endast 1% av riskkapitalet går till kvinnliga entreprenörer? Självklart så ska du också få många goda råd till dig som är företagare. Vi hoppas att Ink Day ska inspirera dig till att våga satsa på den idé som du sitter med just nu och hjälper dig på vägen. Och så att du ska få reda på var du egentligen ska vända dig för att få ett riktigt bra stöd. Med oss så har vi både entreprenörer, vi har finansiärer, och de ska få dela med sig av sina tankar och sina erfarenheter och idéer om entreprenörskap. Jag heter Sarit Monastyrski. Jag hörs allt som oftast i radion, i kvällspasset i P4. Jag jobbar också som moderator och jag är jätteglad att få vara med här idag. Och det är superspännande att få dyka ner i entreprenörskapets värld tillsammans med dig som är med oss. Det kan ju vara så att det dyker upp frågor, det gör det med all säkerhet. Och är det så att du har en fråga att ställa, så är det absolut bästa sättet, ja, det är att mejla till oss. Mejla gärna den frågan, så hoppas vi att du ska få ett svar här under sändningen också. Jag är förstås inte ensam. Jag har expertis på plats. Det är Simon Hjälte som är affärscoach på Borås Ink och så kommer vara lite, vad ska vi säga, expertkommentator? Ja, så kan vi väl kalla det. Jag kommer ge lite tips från insidan. Mm. För jag jobbar ju till vardags med affärsutveckling för de bolag som befinner sig i våran inkubator. Spännande att få följa det naturligtvis. Vi kommer ju prata om massa olika saker idag. Men ett ord som jag tror kommer att dyka upp här under sändningens gång, det är innovationssystemet. Mm. Alltså, vad är det för någonting? Ja, det är ju just innovation är ju ett mer vanligt förekommande ord i traditionell media, så alla har nog hört det. Men enkelt uttryckt så kan man säga att innovationssystemet är en samling av olika aktörer som i samverkan syftar till att bygga Sverige för morgondagen. Och då gör man det med akademi, privat näringsliv och oss som inkubatorer. Och det är vi som jobbar närmast bolagen. Mm. Så ni är en del av det här innovationssystemet? Det är vi absolut. Skulle man kunna säga. Simon, du kommer ju vara här, men du kommer också om en liten stund få sällskap av din kollega Charlotta. Och ni kommer att under den här sändningen berätta mer om Borås Ink. Och för dig då som har en affärsidé som du vill testa, så kan du faktiskt från och med redan nu då söka in till höstens Ink Lab, som är ett kostnadsfritt intensivprogram i företagande och som arrangeras då av Borås Ink. Hur man söker och hur det här ska gå till och vad det handlar om, det ska vi naturligtvis återkomma till lite senare. Nu så kommer ni få möta 3 entreprenörer som alla har fått stöttning utav Borås Ink. Tamara Kristman Olofsson är född i Tyskland och kom på idén om att starta en äventyrsbana när hon flyttade till Sverige. Hon såg då att höghöjdsbanorna, som precis höll på att bli en trend i Tyskland, inte fanns i samma utsträckning för privatpersoner i Sverige. Jag inspireras av mod, att själva vara modig, att se andra att vara modig, och genom Upson så ger jag en plattform för att man ska kunna utmana sig själv och vara modig. Och se dem sen att vara lycklig när de har gjort det, det ger en speciell kick. Jag har också en drivkraft som är att jag gillar att skapa saker och ting. Och skapande ihop med att vara modig blir ju också innovativ, alltså innovation. Att göra någonting nytt och vara först på marknaden. Sen är ju fördelen också att vi är ju på 9 ställen i landet nu. Alltså det testar man ju ibland lite olika, och då tar man ju det som funkar bäst i en park även i alla andra anläggningar. Jag är stolt över att folk älskar den här produkten och att det har tagits emot så fantastiskt bra. Och sen är jag stolt över att det är ett lönsamt koncept. Alltså att
mina franchise går med vinst, så att det är ekonomiskt bärande. Det är jag väldigt stolt över. Ett hållbart koncept kanske skulle man kunna säga. Elias Gröndahl och Carl-Johan Blomqvist grundade Fine Sourcing med visionen om att skapa en öppnare och mer transparent värld för sourcing för produktion av skor. De har utvecklat en plattform som gör det enkelt för producenter och leverantörer att ta ansvar för en hållbar produktion. Just med Fine Sourcing så är målet att hjälpa branschen att digitalisera sig, att ställa om till att jobba med produktion på ett helt annat sätt än vad man gjort i dagsläget. Vi skapar möjligheter för företag som har ett hållbarhetstänk att göra business på det. Och på det sättet visa företag som inte har den samma ingången till hållbarhet att men det är faktiskt värt att satsa på det, för att det kommer generera till liksom the bottom line. Fine Sourcing har bland annat fått hjälp av Borås Inc. att hitta rätt i investerarjungeln, breddat sitt nätverk och blivit presenterade för potentiella investerare med koppling till textil. Och det tack vare Borås Inc.s nationella nisch mot textil och moderelaterade startups. Julia Ljungman är entreprenör och grundare till Sucre. Ett kreativt och hållbart modevarumärke. Och genom att designa omplagg som varumärken fått över så skapar de någonting helt nytt med hjälp av att komplettera med tyg som inte används i produktion. Sucres vision är att vara den aktör som möjliggör för modebranschen att ta in överproduktion i den cirkulära loopen. För det är det gapet som finns kvar i modebranschens hållbarhetsarbete. För mig är det enda rimliga att vi ska ta tillvara på alla resurser som vi utvinner. Jag har haft tur och knutit till mig väldigt kompetenta människor som känns som väldigt engagerade i projektet, och det är jag väldigt tacksam för. Jag brinner för jämställdhet och det är jätteviktigt för mig att om jag satsar på någonting så ska kvinnor representeras i det som involveras i min satsning. Gör det inte det så tyder det i mina ögon på att något inte stämmer. Ja, och här har vi dem, alla tre som vi fick en fin presentation. Varmt välkomna hit. Tack så mycket. Tack ska du ha. Jag måste börja med, Tamara, stort, stort grattis. Precis, bara i dagarna tagit emot årets pionjär i Västra Götaland, ett fint, fint pris. Tack ska du ha. Vad betyder det för dig? Jättemycket. Jag kämpade väldigt länge och hårt för det här priset. Drömde om det faktiskt. Och så är det jätteroligt när man efter så många år får ta emot den faktiskt. Det är jättekul. Och nu går du vidare och ska fortsätta tävla? Exakt, den 17 november ska jag till Stockholm. Och det är jag tävlar mot fyra andra i samma kategori. Mm. Stort grattis till det. Vi håller tummarna att det blir pris från kungen, kanske, ja, till och med. Jättespännande. Jag måste börja med att ställa den här frågan som jag inledde hela sändningen med. Och det är ju den, varför går endast 1% av riskkapitalet till kvinnor? Ska vi börja med dig, Julia? Vad tänker du kring det? Det måste ju i grund och botten vara för att vi kvinnor söker. Det är färre kvinnor som söker. Men frågan är ju varför det blir så. Och det är i mina ögon, som jag är ändå här för att representera början i processen. Jag kanske är fortfarande lite idealist och inte har blivit luttrad av hela finansieringsprocessen. Men det handlar väl om att det finns en kultur i affärssvängen som är skapat av män och gynnar män helt enkelt. Och det blir också en en självförverkligande profetia. Om vi vet, vi nya entreprenörer, färska entreprenörer, vet att 1% av riskkapital går till män. Det är inte särskilt välkomnande för oss att gräva oss in i det. Alltså rent konkret, hur har du märkt av det? Jag har inte börjat, jag har inte behövt göra det. Jag har finansierat själv, det är uppstarten. Ja. Hur tänker du kring det då? Jag tänker att jag ska så gott jag kan hålla mig borta från det. Det är din plan? Om jag kan. Jag vet att, att det inte kommer att gå. Som sagt, jag är fortfarande idealist. Mm. Jag kommer nog att slås av verkligheten inom kort. Mm. Elias, dina tankar? Själva, det är en jätteviktig fråga och det finns väldigt folk som har forskat kring det här och som har säkert en djupare insikt än vad jag har. Men min bild av det var i alla fall att riskkapital är väldigt relationellt. Hur man anskaffar riskkapital går väldigt mycket genom att få introduktioner, kontaktnät och
det är väl ofta så att män, den kompiskretsen och kretsar av vänner och så vidare är fler män, i varje fall i min kompiskrets. Och därav har det också blivit att man då får introduktioner via den kretsen. Så, och där gynnas män på grund av att de känner fler män ofta. Som kontakter egentligen? Kontakter, jättestor del tror jag. Ja. Väldigt så här vardaglig sak, men jag tror att det är en stor grund i det. Sen finns det väldigt många initiativ nu som jobbar för att förändra det, för att göra det här mindre relationellt och mer objektivt, vilket jag stöttar 100%. Tamara, vad är din första känsla när man säger det? 1% av riskkapitalet går till kvinnor. Ja, alltså, jag blev lite chockad faktiskt. Jag var inte ens medveten om att det var så illa. Eftersom jag tydligen kanske tillhörde de 1% som har fått riskkapital. Så jag har inte ens tänkt i de här tankarna och reflektera över det. Men jag hoppas att vi kanske under den här sändningen nu på något sätt kan reda ut vad det kan bero på. För det behöver ju absolut bli en förändring, tycker jag. Men känner du igen det som Julia och Elias tar upp här? Genom din resa? Nej, det är en svår fråga faktiskt. Hur har det varit då när du har sökt om riskkapital för dig? Jag upplevde att det är väldigt viktigt att du som entreprenör var i fokus. Och jag vet också när jag sökte att just min affärsidé som jag hade var ju lite annorlunda, lite speciell. Och det var ju många inte riktigt som visste vad det här skulle ta vägen. Och det var ju väldigt mycket att det var jag som entreprenör i fokus. Och sa, men Tamara, vi satsar på dig för vi tror på dig. Och det tänkte inte jag nu att jag var man eller kvinna. Jag såg ju mer som en individ som fick den här stöttningen faktiskt. Jag tänkte bara spela in Simon här. Hur mycket handlar det om personen i fråga? Men jag skulle säga att den frågan är central. Det är den absolut. Och det, jag kan flika in till vad Elias sa. Vi på inkubatorn har ett stort nätverk till olika typer av investerare. Så vi har ju de relationerna, om vi säger att den strukturen du pratar om, Elias, är kopplad till en manlig struktur och vidare introduktioner. Så kan jag gör en annan reflektion kopplat till vår erfarenhet, och det är nog mer att kvinnor, om vi generaliserar, tenderar att söka sig till riskkapitalet lite senare. Man har ofta kommit lite längre på resan och bevisat sin affär på ett annat sätt än vad män gör, som gärna tar riskkapitalet väldigt tidigt. Mm. Och lite så som Julia tänker här kanske, att hon vill komma en bit på väg. Vi har väl till uppgift att göra Julia lite tryggare än att ta avstånd då, från att sådär, jag ska hålla mig borta. Vi får väl hjälpa till med att för din del närma sig, men också då försöka hitta tajmingen. Mm. När är det läge? För det beror ju på dels personen, hur trygg man känner sig med sin affär, men också vad man upplever att man har bevisat och sådär, innan man vågar närma sig riskkapitalet. För att det handlar ju lite om kunskap kring vad det innebär också. Just det. Jag tänker att, ska vi prata lite startkapital och hur man tänker där? Hur tar man en stor risk privat när man är kanske den absolut enda i sin familj eller umgängeskrets som tror på den här idén? Hur går man vidare? Vad säger du, Elias? Alltså det beror ju väldigt mycket på en själv, hur man väljer att gå vidare. Men det är ju väldigt viktigt att förankra det här med sin familj, om man har en sådan. För att det kommer påverka fler personer än dig själv. Du kommer behöva support på olika sätt och det kommer krävas uppoffringar av olika slag. Så det finns en stor egoism på ett sätt i att starta ett bolag, för att det krävs den typen av uppoffring. Mm. Och det är någonting som man måste ha pratat om innan. Mm. Julia, vad säger du? Jag gillar inte generalisera, men ibland kanske jag behöver göra det. Jag vill knyta an till det du sa, just om att vi kvinnor, om man nu ska generalisera, är med, vi behöver ha en grundläggande trygghet innan vi satsar, särskilt om det kan påverka andra, som vår familj. Jag har ju barn, jag har familj. Och samtidigt som män kanske kan visa sig vara mer benägna att ta risker, inte oavsett, man tar ju hänsyn och man tar väl inte en helt ogenomtänkt risk, men vi vill trygga det i förväg. Och när jag har ju startat mitt bolag efter att jag har skaffat barn,
Och då behöver jag ha en trygghet. Och den enda anledningen till att jag vågade satsa är för att jag hade ett startkapital att börja med. Annars, jag kan inte säga aldrig, men jag vet inte om jag hade vågat. Mm. Just för att det påverkar andra än mig. Mm. Tamara, ja, precis. Håller du med? Ja, till skillnad till det måste jag säga att jag hade ju inget startkapital. När jag kom hit så var jag student. Jag hade 2000 kronor. Och du kom från Tyskland? Du från kom Tyskland. Till nytt land? Precis. Kunde inte språket? Nej. Nej. Och ingen i min familj har vågat satsa. De sa ju alltid, nej, du ska helst vara anställd, att det ska vara safe. Förutom min mamma då, som inspirerade mig till den här resan. Men jag hade ju tur att jag vann ett stipendiet från Keramus faktiskt. Där jag fick en bra startkapital för att bilda aktiebolag. Men sen ställde också min man upp med sin bostadsrätt faktiskt. Och då var vi bara sambo. Så det var ju också, var jag tacksam för att han kunde ställa upp då och trodde på mig och affärsidén såklart. Hur mycket tänkte du på det då? Nu ställer han upp med det här, nu satsar de, nu får jag stipendie. Jag tänkte inte så, ja, det är mer nu de senaste tiden jag reflekterar över egentligen vad han har ställt upp med. För jag var ju så övertygad om att det här kommer gå bra. Alltså jag såg ju hur bra det fungerade i Tyskland. Och jag tänkte att det här måste bara gå så här. Sen lärde jag mig att det första var ju supertufft och det gick ju inte som jag hade tänkt mig faktiskt. Sen lyckades jag vända bladet, men det var ju rätt risky det ett tag faktiskt. Mm. Så. Var det en svår förhandling med sambon om det här med... Nej, jag tror att han kände väl lite att nu har jag tagit henne från Tyskland till Sverige. Hon har lämnat allt. Nu måste jag också ställa upp på något sätt och vara med på den här affärsidén, tror jag absolut. Jag kan flicka in där. Ja, för det slog mig... Det är någonting som jag har tänkt en del på också. Hur jag fixade min trygghet. Att jag kan satsa på det. Det kommer bara enbart för att jag satsar arvet efter min pappa. Alltså en man. Du fick din finansiering tryggad för att din sambo kunde gå till god för dig. Mm. Det finns något där som är värt att ta upp. Ja, vad tänker du kring det? Att det är frustrerande. Det är provocerande att det behöver vara så. Och jag är inte klar med de tankarna. Det är någonting som jag bearbetar konstant. Mm. Och jag önskar att det inte behöver vara så för andra tjejer med grymma idéer som i framtiden vill satsa på sin. Simon, känner du igen det som sägs här? Jag tror att alla bär på liksom svar av väldigt högt värde. Vi jobbar ju alltid med risk eftersom alla kommer till oss med en idé om någonting som ingen tidigare har sett, om det är en innovativ lösning. Så att vi har ju ett väldigt viktigt uppdrag i att bistå med att man tar en kalkylerad risk. Det jag ser ofta är att man har glömt att ta det här samtalet som Elias pratade om. Mm. Om man har liksom människor runt omkring sig, familj, barn eller andra ansvar, så måste man ta hänsyn till det. Och det är ju entreprenörens eget ansvar att stämma av det. Men vad vi alltid fokuserar på är ju att ta reda på de omständigheterna. Hur ser det ut med din egen möjlighet att finansiera din resa? Men framförallt att dra ut tidslinjen lite för att försöka kartlägga vad är det för kapital som krävs? Hur mycket risk är du villig att ta? Och vad kan du bidra med själv? Och i tidiga skeden jobbar man ju alltid på projektbas egentligen. Vi vet att det kommer kosta så här mycket. Vi hoppas att vi kommer omsätta så här mycket. Och då vet jag att i något panelsamtal med Almi Invest så var det en person där som har jobbat med startups i 20 år som sa att den enda sanningen jag har med mig från mina 20 år i branschen som riskkapitalist är multiplicera allt, både tid och pengar med pi, så är du ganska nära sanningen. Mm. Så det försöker vi också göra. Utmana tiden det kommer att ta, även kapitalbehovet. Mm. Och förankra och skapa en realistisk bild av risken som är kopplad till det här. För du kommer behöva ta risk, absolut. Men den behöver vara kalkylerad. Mm. Det här med att ta in riskkapital då, känner man, eller har ni känt press att ni måste göra det? Julia, du är ju inte där än. Känner Nej. Du någon slags press på att ja, men det här, det, jag kommer behöva göra det? Egentligen inte. I de sammanhangen som jag rör mig, bland annat Borås Inc, så känner jag att det som uppmuntras är att skapa ett tillräckligt stort värde som är bevisat först. Och jag är ju väldigt nära lansering och det är först jag får den riktiga kundverifieringen. Det där det riktiga värdet är bevisat och konceptet och affärsmodellen som är väldigt ny. Det är en helt ny grej som man presenterar utåt. Och det är först då jag tror att jag uppmuntras att söka kapital. Mm. Inte minst för att det då
det finns ett riktigt värde i det och det blir bättre förutsättningar. Mm, jag tror det beror väldigt mycket på vilken typ av bolag det man vill bygga. Att vissa bolag behöver ha en kapitalinjektion för att kunna tillgodogöra sig de insikter man har fått under sin resa med projektet egentligen. Och andra bolag mår bättre kanske av att växa mer organiskt och se och känna sig fram på ett annat sätt. Så att det beror väldigt mycket på vilken typ av bolag det man bygger. Sen så är det ju ett faktum att det skrivs väldigt mycket om riskkapital som investeras i bolag och att det ses som en stor framgång att få in något externt kapital för att det är en verifiering av din affärsidé från någon annan som är villig att lägga in sin egendom i det. Mm. Så det är inte bara pengarna här utan det är på något sätt en stämpel att det finns andra som tror på den här idén? Så, absolut, ja. Så är det verkligen. På många gånger så är det mycket signalvärde att säga att man har fått in en investering och sådär. Och jag tror att den mediefokuseringen gör också att när man, i varje fall för mig, så har det varit svårt tror jag att se hur vi skulle bygga det här bolaget utan att ta in något riskkapital faktiskt. Tamara, hur har du funderat kring riskkapital? Jag fick ju tur att jag kunde låna via banken, men banken sa också till mig att ifall du sticker tillbaka till Tyskland och låter oss vara kvar med massa stålvajen uppe i träden så vi får in en partner då som riskar lite mer, och det fick ju Almi med in i båten. Sen räckte inte det för hela beloppet. Jag var ju tvungen att söka också kapital för att kunna starta då min första högerspanna i Borås. Och vi pratade precis innan om detta och då gick jag med även och fick in två affärsänglar. Sen insåg jag då efter en månad att det var inte riktigt så som jag hade tänkt mig. Jag trodde att de hade kommit in med eget kapital, men de gick bara in i början för ett högre lån kan man säga. Och då köpte jag tillbaka mina andelar. Och då hade jag en annan idé att jag fick in min byggleverantör då, som blev delägare och byggde för det priset som jag hade anskaffat då kan man säga. Men jag var ju också tvungen att söka för att kunna starta. Jag tänker att vi ska prata om målet med att driva bolag. Vad är era mål med det? Är det att snabbt skapa ett högt värde eller är det att driva vidare långsiktigt? Hur har ni resonerat? Ska vi börja med Elias? Jag tänker inte att de behöver utesluta varandra. Utan man vill ha ett högt värde snabbt gärna och långsiktigt. Sen så är det väl individuellt vad det är som driver en att skapa ett bolag. Och vad det är återigen för typ av bolag man vill bygga. Men i vårt fall så ser vi långsiktighet som ett viktigare mål än att snabbt skapa liksom, return on investment, eller vad man ska säga. Och det som är lite intressant i just modebranschen, om man bara drar en parallell här, är att en del av modebranschen är liksom, det skapar trender, det går jättefort. Det kommer, man kan skapa relativt liksom, snabb intäkt. Men en annan del av modebranschen är liksom 2000 år gammal fortfarande i hur kontakter skapas och hur man hittar nya leverantörer till exempel. Där tar det längre tid. Så att det måste finnas en långsiktighet i hur man bygger ett bolag för att adressera det också. Mm. Jag tittar på dig, Julia. Ja. Jag drivs i princip huvudsakligen av långsiktighet. Jag som Elias i en bransch som har väldigt stora problem när det kommer till hållbarhet, och vi behöver vara visionärer mot en framtid som inte finns idag, som egentligen är otänkbar. Och just när det kommer till hållbarhet så ser jag inte att ekonomisk maximering är en hur säger man på svenska, valid drivkraft längre, utan man måste tänka värdemaximering, och då kommer nog det ekonomiska en del av det ekonomiska att få offras lite, men med det sagt så måste det ju kunna vara en lönsam verksamhet såklart. Och där kommer det ju in att bygga upp kreativa affärsmodeller och innovativa affärsmodeller som tillåter till exempel lateral tillväxt istället för vertikal tillväxt, och där man ändå kan få till en lönsamhet trots att man har hållbarhet som drivkraft. Tiden rinner ju ifrån oss. Ja. Jag bara måste fråga, hur kom det sig att ni sökte till Borås Inc? Lite kort bara, Tamara. Jag fick ju hjälp, mentorskap, rådgivning, och sen hade jag även mitt kontor hos Borås Inc faktiskt. Mm.
Jag såg någon artikel på nätet om Borås Ink, och vi var då i ett skede med bolaget att vi hade liksom hittat någonting som vi trodde att det här ska vi bygga vidare på. Ville få lite mer struktur på det och såg att Borås Ink verkar vara en intressant partner på grund av nätverk i den branschen som vi verkar i. Och egentligen på den vägen blev det. Mm. Jag har drivit bolag tidigare och varit med i en annan inkubator, så jag visste värdet av det. Så när jag hade min idé, ett litet frö, så sökte jag till vilken inkubator skulle vara den mest relevanta för mig. Och den som har textilinriktning var en självklarhet. Sen, jag kunde inte föreställa mig allt jag skulle få ur just det här, den här inkubatorn. Det är väldigt tacksam för. Ni ska få skicka med tips också för våra tittare. Det sitter ju många som kanske har kommit en bit på väg, kanske inte har kommit någon bit på väg alls, sitter med sin idé. Vad är era tips till entreprenörer som är precis i början? Tamara, vad säger du? Jag tycker det är viktigt att man utvärderar sin process hela tiden. Jag ändrar mig ständigt ofta, kan jag säga. När jag märker att någonting funkar inte, så är inte jag rädd för att kasta omkull någonting och försöka på annat sätt. Sen tycker jag det är superviktigt att hitta sin why. Det är någonting som inte jag funderade de första åren. Jag bara gjort det jag tyckte jag älskade om, och jag visste hur jag gjorde det och vad jag gjorde. Men varför jag gjorde det, det är någon process som jag kickade igång i mig själv de senaste 2 åren. Och någonting som jag vill förankra mer i företaget. Varför vi gör vad vi gör faktiskt. Vad är svaret där då? Jag tycker det är jätteviktigt att ge en plats där människor kan utmana sig själva. Där de kan få känna sig modiga. Jag gillar när andra människor lyckas och kan utvecklas. Och det har blivit absolut en sådan plats faktiskt. Där hade vi ett bra tips. Vad säger du, Elias? Att starta ett bolag är ett åtagande. Och jag tror det viktigt att också inse, precis som du var inne på innan Simon, med det kommer ta längre tid än vad du tror. Gånger pi och kanske lite till. Men mycket av det som du kommer lära dig under processen att starta ett bolag, och din idé och hur man refinerar den, är precis som du också säger, att testa. Gå ut och prata med folk. Var kritisk till svaren du får också. Och tänk igenom så mycket du kan innan och försök testa med så snabba cykler det egentligen går. Och jag tror återigen att vara kritisk till svaren och sig själv i det. Är det någonting som skaver med att affärsmodellen inte riktigt funkar, så adressera det direkt. Det kommer inte lösa sig själv. Julia, ditt bästa tips till de som tittar. Jag är lite inne på det som Tamara tog upp. Att lära sig och älska att ha fel. Och lära sig ifrån det. Men sen skulle jag också vilja att man vågar ifrågasätta definitionen av valuta. Att det är valuta i en verksamhet. Det som skapar värde, det är inte bara det finansiella. Att det finns mycket värdeskapande som inte riktigt premieras idag. Att våga utmana det. Jag är så glad att ni kunde komma hit och berätta. Det har varit jättespännande och jätteintressant. Jag önskar er alla lycka till på er resa. Tack ska ni ha. Tack så mycket. För ett litet tag sedan så träffade jag Paul Frankenius. Han är ju en erfaren entreprenör och näringslivsprofil. Och Paul och jag, vi pratade bland annat om hur man ska våga satsa internationellt. Och strax så kommer ni att få möta Paul. Men först så kommer du att få se ett kort reportage med fler entreprenörer som berättar om sina erfarenheter. Och alla tre, de har fått stöd av inkubatorer här i Västsverige. Rave Review. Med en innovativ vision om att bli världens mest resurseffektiva modevarumärke grundades Rave Review av entreprenörerna och kreatörerna Livia Schick och Josefin Bergqvist. Bolaget skapar hållbart designermode av filtar, gardiner och andra textilier. Produkterna säljs i de mest välansedda butikerna världen över i städer såsom London, New York och Milano. Sedan starten 2017 så har de synts på catwalks i bland annat Stockholm och Köpenhamn och prisats av modemagasin världen över. Försäljningen har ökat, nästintill dubblerats från år till år, och just nu förbereder de sig för modevisning i Paris.
Vår drivkraft skulle jag säga, alltså det här kreativa, att vi faktiskt får syssla på, med det vi tycker är roligast. Att skapa vår eget universum och värld. Men det andra skulle jag säga är väl absolut att vi ändå gör någonting som känns meningsfullt. Att vi gör någonting som faktiskt skulle kunna förändra branschen och skapa en mer hållbar industri. Såklart så föder liksom det här med att jobba med remake upcycling en estetik. Men för oss handlar det också om att det ska inte bara handla om att det ska vara hållbart. Utan det handlar om i första taget är ju att göra snygga och coola kläder. Sen så blir det ju nästan ännu coolare när man gör det utav liksom otippade saker som man inte har sett i en viss kontext. Vi har väl ändå varit inställda på något sätt att göra något form av lyxmode från början. Och den marknaden i Sverige är inte jättestor. Och jag tror att vi alltid har tittat på internationella märken och blivit inspirerade av det. Och vi vill finnas på den scenen. Men just den pressen som vi har fått, som att vi var med i Gucci-fest när vi var en av 15 märken som var med, som blev uttagna av Gucci och göra en film. Det gav ju jättemycket att vara i de sammanhangen. Så vi har ju, som liksom svenskt märke så har vi kommit otroligt långt på kort tid. Vi har tänkt att vi vill ta in kapital hela tiden. Men vi har aldrig liksom kommit till skott med det. Och vi har liksom, det är ju en del av den här processen med inkubatorn. Vi hoppas ju att vi kommer hitta en investerare som också brinner för hållbarhet och mode. För att det känns som att det hade varit ett roligare utbyte. Ja, men någon som vill vara med och förändra. Det hade verkligen varit kul. Ja. Som har lite samma vision. Liksom. Verkligen vill jag ha en investerare som också tycker att det är viktigt att vi är två kvinnor som har startat det här. Och som verkligen vill förändra den här 1%. Det känns inte... Nej, men det är inte acceptabelt. Peter Häggström Lindekrans, Ymer Track Club. Den tidigare OS-hopparen och numera expertkommentatorn i friidrott, Peter Häggström Lindekrans, startade klädmärket Ymer Track Club som en hyllning till idrottsklubben Ymer i samband med föreningens 100-årsjubileum 2017. Ymer Track Club grundades på en tanke om att förvalta och utveckla det boråsiska arvet av textilindustri. Drivkraften är väl skapandet, att forma liksom det här varumärket och forma kollektioner som folk gillar. Att det är den här skapande processen tycker jag som jag drivs väldigt mycket av. Och att göra en förändring också, att skapa någonting som inte finns där innan. Göra någonting nytt. Jag tycker den stora delen för oss är ju hela tanken kring närproduktion. Att få folk att upptäcka det på något sätt. Så det är väldigt mycket av drivkraften. Man ser någon på stan komma i kläderna. Det känns fortfarande som att haja till så där varje gång. Det är lite som att man får nypa sig i armen. Att faktiskt folk tycker att det är bra och är villiga att betala för kläder som man varit med eller som har tagit fram. Och om vi ska ta in investerare framöver så är det väldigt viktigt att vi har någon form av samsyn kring vad det här varumärket ska stå för och vart vi ska någonstans och hur den resan ska se ut. Vi behöver bli bättre i vår produktion i Sverige också. Och det är en viktig faktor framöver kring robotisering, automatisering och så. Att jobba med innovation kring klädproduktion, det tror jag är extremt viktigt. Vi ser att det görs mycket inom återvinning just nu. Det är superspännande för oss att kika på. Alltså det är de bra affärsidéerna som ska få pengarna på något sätt. Och som ska växa. Och jag har ju tidigare jobbat i IT-branschen och där var det ett problem att det var ju väldigt många män som jobbade i branschen. Att det var få som kom ut från universiteten och många affärsidéer idag har ju någon form av digital del i sig. Och det kanske är en spegling av det, att man faktiskt måste få in fler kvinnor på de tekniska universiteten och jobba med IT och digitala utbildningar. Då tror jag också att man kommer se att de kommer ut massa affärsidéer ur det. Så att det är också en spegel att man behöver satsa mer på kvinnor, tror jag, in i den branschen. Matilda Lundblad, som kanske är mest känd som läkare i IF Elfsborg, är även driven entreprenör och har tillsammans med ingenjören Frida Lundblad startat kollarna.se.
Det är en digital vårdtjänst för nischdiagnoser där patienten själv misstänker en diagnos och snabbt kan få den bedömd av läkare. De har haft bra stöd från innovationssystemet genom Chalmers Ventures, en inkubator i Göteborg som bland annat gett dem flera vägar till möjligt kapital. Det är fantastiskt att det finns en här inkubator, både Chalmers Ventures och Inc i Borås. För oss var det ett jättenyttigt verktyg. Det öppnades en helt ny värld och man började prata om skalbarhet och processer, vad som är viktigt. Och man fick också lära sig vad som brukar kanske gå fel i startups och scale-ups. Det har inte varit svårt att få upp intresset från finansiärer, utan bara man är modig och vågar ställa sig på en scen eller vågar prata med människor så kommer man att locka intresse till sig. Vårt mål är att fortsätta växa. Vi är absolut kostnadsledande i Sverige och är man kostnadsledande så kommer man alltid att vinna i slutändan. Kan du starta ett bolag där du både kan tjäna pengar och tjäna samhället så är det lättare att hålla kvar passionen i teamet som jobbar med. Jag själv har inspirerats väldigt mycket av de här bolagen som Airbnb, Spotify och så. Och vi har precis anammat deras liksom koncept för hur man skalar upp snabbt. Och jag ser fortfarande hur många bolag sitter och gissar om det här tror vi kunden kommer tycka om, det här tror vi kunden. Men vi gör aldrig så. Det är klart att man kan skapa sin identitet och utgå från först. Men du måste testa allting och vi är totalt nitiska med det. Så att vi har oerhört mycket data och det gör ju också att om någon vill starta en konkurrent några år efter så är det helt omöjligt. Så det är mitt starkaste råd. Han är en av Borås mest kända näringslivsprofiler, entreprenör, investerare, filantrop och som började sin resa som inköpare på JC. Och sedan dess så har han varit verksam i en mängd bolag, kallas både modemogul och klädkung. Han brinner också för att utveckla Borås och donerat pengar till flera av stadens konstverk. Varmt välkommen, Paul Frankenius. Tack så mycket, Sarit. Roligt att ha dig här. Tack för detsamma. Du har genom åren varit involverad i flertal stora modebolag. Det är Kappahl, JC, Gina Tricot. Hur intresserad är du av textil? Hur kom det sig att det blev så? Min mamma var väverska som sen utbildade sig till designer. Och det var hon och jag mot världen. Så att jag är född med det här med mode och textil. Jag är nog en av de få i min ålder som både män i min ålder som både kan sy och väva. Du är ju en stor näringslivsprofil här i Borås som också investerar kapital i andra bolag inom investeringsbolaget Frankenius Equity. Vad letar ni efter i bolag och vad tittar ni på när ni värderar bolag? Men jag tittar framför allt på verksamheter där man kan se goda framtidsutsikter. Och det kan vara inom olika branscher. Men vi är fokuserade på i huvudsak fastigheter på olika sätt, då handel, konsumentvaror och medicinteknik. Vi vet ju att riskkapitalet fördelas ojämnt mellan män och kvinnor. Väldigt ojämnt. Hur ser det ut hos er? Jag kommer ju från modebranschen. Och i modebranschen så har ju kvinnor varit i framträdande positioner väldigt länge. Och skälet till det är att med statistiken så kunde man se vad som såldes, så att spela golf med chefen, det var inte det som var kriteriet för att man skulle avancera, utan det var faktiskt om det du gjorde verkligen fungerade. Kvinnor kunde vara kvinnor precis som de är, för det är oftast man säljer ofta kläder eller skor eller kosmetik vad nu är till andra kvinnor. Så att så inom mode så är det mer jämlikt. Hur skulle man kunna göra det mer jämlikt i andra branscher? Det kommer av sig självt. Att kvotera fram för kvoteringens skull, det tror inte jag på. Vad tror du på? Jag tror på evolution och vi kommer ju från ett patriarkat och det håller på att förändras. Om du tittar på utbildningar idag, tittar på i de yngre lagen av människor. Ta till exempel juristutbildning. Det är 80% kvinnor som utexamineras som jurister idag i Sverige och det är ju ungefär likadant i hela Europa. Så att vi är på väg in i en ny situation, men allt går inte på en enda dag. Du har ju berättat att du tycker att för få lokala bolag satsar internationellt. Ja, och för få lokala bolag satsar digitalt. Och det måste vi jobba mer med. Vi ser ju idag att bolag som lyckas
de jobbar inte för att lyckas regionalt eller lokalt. De jobbar ju för att lyckas på en mycket större marknad. Hur kommer det sig, tror du, att man fastnar då? Att man inte tänker internationellt? Bekvämlighet, enkelhet, tradition. Om du skulle vilja skicka med något till en entreprenör som precis har startat upp och som kanske mer tänker nationellt. Hur ska man komma över den tröskeln? Ja, men rådet är att resa, se andra delar av världen och helt enkelt ut och spana i världen och se vad du kan göra. Mm. Och det handlar också om ambition. Om du vill, för kraften i att nå ut internationellt, det kräver ju mycket mer av dig att göra det än att jobba på en lite mer begränsad marknad. Så det sitter i personen. Dagens unga har starka åsikter kring värdegrunder, förändrade konsumtionsbeteenden. Vi ser redan att företag har börjat inse vikten av att prata om de här frågorna, även om det kanske inte går så snabbt. Men vad kommer krävas av äldre bolag för att ta som seriösa i sitt hållbarhetsarbete? Det handlar ju om omställning. Mm. Det handlar ju om att faktiskt våga ändra i produktionsprocesser, ändra i underleverantörsprocesser och även i företagets verksamhet för att förnya sig. Och det kommer betyda att det här kill your darlings, det finns vissa saker du gör idag som du måste sluta göra. Det här är en jättesvår fråga och väldigt stor som jag kommer med nu. Men vilken skulle du säga är den viktigaste lärdomen du har dragit under din tid som entreprenör? Det jag har lärt mig är att jag är på inget sätt fulländad, utan tvärtom. Jag har väldigt stora brister. Och för mig så är det att ha jobbat med tillsammans med andra människor. Det är lyckan. Du utsätter dig själv för ett ständigt lärande. Och att kunna samarbeta med andra, det ger mycket bättre resultat än att göra det själv. Det har varit så spännande att få lyssna på det du har att säga, Paul Frankenius. Stort, stort tack för att du kunde vara med oss. Tack så mycket, Sarit. Och vi ska faktiskt gå från en driven entreprenör till en annan nu. Entreprenör, författare, föreläsare och debattör Johan Stahl von Holstein har gjort många olika saker sedan han blev ett namn på alla släppar i samband med bolaget Icon Media Labs snabba uppgång och fall. Johan är känd för att säga vad han tycker och tänker. Idag kommer han att utveckla sitt resonemang om jämlikt och hållbart entreprenörskap. Entreprenörskapet är alltid hållbart. Entreprenörskapet är det viktigaste vi har i samhället. Det är entreprenörskapet som löser alla problem som finns. Så har det alltid varit, så kommer det alltid att bli. Vad man kan göra är att man kan med olika incitament, med skatter och med bidrag och annat styra entreprenörskapet åt det hållet samhället vill. Men entreprenörskapet är fritt, ansvarstagandet finns där och individen måste fatta beslut för att lösa de problem som finns. Och det gör entreprenören. Entreprenörens energi och mål är det problem och det problemlösningar de kan finna. Det är det som är innovation. Entreprenören är hjälten, det är entreprenörer som behövs i samhället. Om det är så att bara 1% av riskkapitalet går till kvinnor, så måste väl kvinnorna göra någonting åt sina affärsidéer. Lägga fram fler affärsidéer, se till att affärsidéerna är bättre lämpade för kapitalanskaffning, det vill säga att de ska ha en bättre förväntad avkastning. Och sen måste mycket mer kvinnor vara intresserade av att göra, ägna sig åt entreprenörskap, det vill säga att ta mer risk, ta mer personligt ansvar och lösa fler stora samhällsproblem. Det är det entreprenörskapet är till för, och jag tror att man får de pengar man förtjänar. Johan har vi hos oss. Välkommen hit. Tack, kul att vara här. Du, hur presenterar du dig idag? Vem är du idag? Vad gör du idag? Jag är samma person jag alltid varit. En sketig bonddräng från Halmstad. Jag är samma person jag alltid har varit. Och jag är samhällsengagerad, inte för min egen skull utan för andras. Jag vill att samhället och världen ska bli bättre. Och jag är serieentreprenör som ibland har varit för visionär. Jag ligger för långt före min tid och det är inte alltid äldre hänger med. Så att, men jag lever för stunden. Hur förändrar du världen idag då? Jag är fortfarande engagerad i unga människors entreprenörskap. Jag vill fortfarande vara med som mentor och styrelseledamot eller advisorgrupper. Jag försöker engagera mig på olika sätt i samhällsdebatten.
Och jag har fortfarande nya egna idéer också, saker som jag vill jobba med. Mm. Något du vill avslöja som är på gång? Ja, jag ska ta paddel till Asien. Det är 4 miljarder människor som älskar racketsporter men som inte har paddel än. Men för små för tennis, så det kommer bli otroligt bra tror jag. Spelar du själv? Ja, hjälpligt. Mycket, men dåligt. Ja. Jag har ingen bollkänsla, så jag är inte bra i några bollsporter. Du, ska vi titta tillbaka lite grann då? Mm. Hur har du hamnat där du är idag? Idag så vill du satsa på paddel, du bor i Spanien, men vägen fram? Jag har tagit personligt ansvar för mitt liv och levt det liv jag vill leva. Så jag har bott 30 år mitt liv utomlands. Jag tror att den som har sett och gjort och testat mest när man dör vinner. Inte den som har mest pengar. Det finns inga rätt och fel i hur man ska leva sina liv, utan man måste leva det liv man vill leva, och det har jag verkligen gjort. Och sen har jag under min uppväxt ADHD och ordblind in i bänken och brottades mot ett vidrigt samhälle som Sverige var under 70-80-tal och såg sedan ljuset i entreprenörskapet och fick jobba med en sån fantastisk person som Jan Stenbeck och drev mina egna bolag framgångsrikt och har dessutom varit väldigt engagerad för svensk entreprenörskap med förmågan att få ta personligt ansvar. Men var det så att det var Jan Stenbeck som fick dig att känna att entreprenörskap det är? Ja, så förutom min mamma var han den första person som sa att jag var bra och duktig liksom. Jag gick, eftersom jag då var väldigt ordblind och vi hade en värdelös struktur i Sverige på den tiden, kanske beroende på vad tiden i sig, inte bara på att vara Sverige. Så kände jag var liksom nedtryckt och tillplattad ända fram tills jag kom till Jan, där jag faktiskt fick en möjlighet att verkligen utvecklas som individ och ta personligt ansvar och förmåga, möjligheten att ringa plötsligt. Att testa mina vingar och visa sig att jag kunde, att jag hade mycket mer i mig än vad någon någonsin hade sagt. Vad såg han hos dig, tror du? Ingen aning. Jag var så förvånad de gånger han liksom plötsligt bara nej, men jag kan fortfarande inte se det. Jag tror att han så, jo, alltså man säger så här, idag när jag är så pass mycket äldre och jag tittar på andra människor, ser vad är det jag tittar efter. Han såg min energi. Jag var villig att jobba hårt och länge och mycket. Han såg liksom min optimism. Ingenting är omöjligt. Alla kan. Han såg min envishet. Never take no for an answer. Det är saker jag försöker trycka in i mina barn. Allt är möjligt. Never take no for an answer. Ge aldrig upp. Och de sakerna hade jag i mig själv. Kanske för att jag hade haft så jävla mycket motgångar när jag var mindre. Och det tror jag han gillade. Och då har man den framåtlutade energiska, så är liksom allt är möjligt. Alltså allt är möjligt. Mm. Fick en så rolig bild idag på en stor, ful, äcklig potatis. Och kan du få den här att bli vodka, då kan du bli vad som helst. och det är verkligen så. Och det här janten i Sverige som jag då tycker politiskt påtvingar oss. Att inte tro att du kan något. Att inte tro att du är värd någonting. Att inte liksom våga se dig själv för den du är. Mm. Jag brukar säga så här, att vad är det absolut vackraste och finaste som finns på jorden? Alla människor tycker samma sak, men ingen brukar säga rätt från början. Vad är det absolut finaste som finns? Det är ju kärlek. Ja, säger alla, det är klart det är kärlek. Kärlek är det finaste. Det är en mänsklig rättighet att få uppleva kärlek. Kärlek från dina grannar, dina föräldrar, dina syskon, dina vänner, från invandrare, från arbetsgivare. Det näst finaste då, vad är det? Det är entreprenörskapet. Därför att entreprenörskapet är kärleken till dig själv. Om du kan visa och ge kärlek till allt och alla andra, så måste du också kunna ge kärlek till dig själv. Jo, jag kan. Kan själv. Jo, alla andra sätt är inte klart. Jag vill försöka. Jag tror på mig själv. Jag har kraften och förmågan att skapa, bygga och göra. Och därför är entreprenörskapet rättvist. Alla kan tycka om sig själva. Alla kan ge sig själva möjligheten att få gå för sina idéer. Sen måste du välja vilka idéer det är och hur de ska utdata sig och så vidare. Du sa ju här i filmen, och när du kom in här så sa du direkt så här, ja, men jag måste bara få säga vad jag tycker om det här med kvinnor och riskkapitalet och 1%. För du tycker att det ligger på kvinnorna själva? Absolut. 100%. Och jag menar, det är något som börjar i väldigt, väldigt unga ålder.
killar klättrar upp för berg de inte ska klättra upp för. De kastar sig mellan grenar i träd de inte ska kasta sig mellan. De hoppar över för breda och så dör de i mycket, mycket högre utsträckning som unga pojkar än vad flickor gör. Därför att flickor sitter hemma och är försiktiga och rädda. Och där föds viljan till risktagande och att liksom testa. Ta steget ut i den öppna luften. Men vad är ditt råd? För nu tänker jag att det sitter jättemånga kvinnor. De tittar på det här, på den här sändningen. Och de kanske redan har varit inne i olika möten med män, riskkapitalister, får ett märkligt bemötande. Vad tänker du där? Ligger det inte lika mycket ansvar på männen? Jag tror inte de får märkliga bemötanden. Jag har varit i tusentals situationer där jag sitter och förhandlar lön med en kvinna eller diskutera anställningar eller ska diskutera styrelser eller investeringar. Inte vid ett enda tillfälle någonsin i mitt liv har jag hört någon säga vi ska ta en kvinna för hon är billigare, vi ska förhandla ner kvinnans lön till lägre än männens, vi ska se till att hålla kvinnorna borta för styrelser. Tvärtom har jag vid tusentals tillfällen hört, fan kan vi inte hitta en kvinna för det här jobbet? Vi måste få in kvinnor i styrelsen. Det är lättare för en kvinna än vad det är för en man. Nu är det säkert många som blir helt galna. När man och det får de gärna bli. Men vad är ditt råd då? Vad skulle du vilja säga? Samma som jag säger till män, tro på dig själv. Just do it. Mm. Don't take no for an answer. Get out there. Sätt dig liksom så att jag ska ha de här pengarna. Men du måste också ha en affärsidé som liksom, min bästa kompis, en av mina bästa kompis, han bygger världens största batterifabrik som kommer att tjäna miljarder. De behöver riskkapital. De får riskkapital. Jag vill bygga tröjor av potatissallad till liksom 15 personer. Nej, du behöver inget riskkapital. Du måste liksom, kvinnor måste sätta sig in i en situation om det är så viktigt att få kapitalet. Det är till och med så här. Om kvinnor har mindre strategiska och mindre produktiva och mindre lönsamma affärsidé än män, är det bra att kvinnor får mindre riskkapital. De måste sätta sig in och förstå hur världen fungerar. Problemet i riskkapitalvärlden är inte manligt, kvinnligt. För jag lovar dig, varenda riskkapitalist som är inte drar sina egna pengar vill ge pengar till kvinnor. Därför att de vill inte utsättas för kritiken i media och någonting annat. Det finns ingen som säger att vi ska inte ge pengar till kvinnor. De letar efter kvinnor att ge pengar till. Men så här då, får jag bara ta ett exempel. Du har ju pratat mycket om timing och du har legat lite före, kanske lite för tidig med dina idéer. Absolut. Inte så med paddel, för det tycker jag, det kom för ett tag sedan. Så där kanske du ligger bra i timing, men tidigare. Ja. Om du hade varit en kvinna och hade de här idéerna lite för tidigt, tror du att du hade fått samma bemötande? Men jag har aldrig rest några pengar i Sverige. Jag har inte fått pengar till något av mina svenska mina bolag jag försökt starta. Och så problemet i svensk riskkapital är snarare att det är för visionslöst. De vågar väldigt sällan satsa på någonting som låter crazy. Och när jag... Hur stort är det problemet då? Det är gigantiskt. Mm. Det är gigantiskt därför att vi går miste om många, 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 många unicorns, alltså många miljarddollar företag för att riskkapitalbolagen inte har förmågan att se en vision och investera i den visionen. Det är ett större problem än manligt och kvinnligt. Mm. Jag ser dig som den här lilla killen som klättrade högt upp och trillade ner och testade saker och så. Om vi tittar tillbaka på IT-kraschen, IT-bubblan, jag vet inte hur du vill benämna den. En finansiell bubbla inom IT-sektorn. Ja. Det var ju ingen IT-krasch. Det var ju ingen som använde internet mindre idag än innan år 2000. Nej. Utan det var att lite för många trodde lite för snabbt på samma sak. Nej, eller? Men det är så här när det gäller bubblor. Bubblor uppkommer av att folk, vanligtvis inom finanssektorn, som är oftast jävligt välutbildade, jävligt smarta, säger att helvete, här kommer det att bli någonting som blir gigantiskt. Vi kastar in våra pengar i detta. Och så blir de överambitiösa och så blir de giriga, som finansfolk ofta är. Och så lägger de in för mycket pengar. Och så kommer taxichaufförerna och kastar sig efter och säger vi ska också vara med på tåget. Och så blir det ännu mer pengar där. Och sedan och då kommer det bubbla. Paff. Kort, intensiv, brutal. Men direkt efter en sån bubbla har spruckit, då ska du kasta in alla pengar du har. Därför att de har rätt i den långsiktiga trenden. Och
alla finansbubblor som jag har sett, alltså efter fastighetsbubblan 91, man skulle ju lagt alla pengar man hade på att köpa en liten lägenhet på Strandvägen. Efter IT-bubblan, du skulle köpa alla pengar du hade i Google och Amazon. Efter, om man tittar då på världens första finansiella bubbla, det var tulpanerna i Amsterdam. Så man skrattade, de köpte svarta tulpanlökar för. De uppfann börsen, Amsterdam Börs är världens första. De uppfann obligationer i anslutning till det här. Holland är idag, 400 år senare, världens näst största exportör av grönsaker, därför att man lärde sig hur man odlade saker under den perioden. De står för 90% av den globala tulpanodlingen. Det är Hollands tredje största ekonomi. Hollands näst största ekonomi är turism, som i praktiken bara består av folk som åker dit på våren för att fotografera tulpanfälten. Bubblor är alltid långsiktigt bra. Men hur var det för dig? För mig var det en katastrof. Ja. Men jag är ju oviktig i sammanhanget. Men vad lärde du ut av det? Jag tänker att den som tittar på det här nu och som är rädd för att det ska hända en sån sak till exempel. Nej, men hade jag varit amerikan när IT-bubblan hände, så hade jag ju varit ohyggligt förmögen och framgångsrik idag. Jag hade det ena var så att folk säger alltid felaktigt att Ikon gick i konkurs. Ikon är idag världens största internetkonsult, ägs av Publicis, slagits tillsammans med Sapient som var världens största, som vi var nära att sälja till vid ett tillfälle. Så att, men Sverige var ett u-land när det gäller entreprenörskap. Avsiktligt gjort till ett entreprenörs-u-land av den politiska regim som drev Sverige under 70-80-tal. Det gjorde att vår första emission, vi lånade 2 miljoner kronor av Björn Nordstrand till 20% ränta och 20% av bolaget. Idag kommer en liten tonåring med en pappersservett och sätter 100 miljoner kronors värdering. Vi byggde ju hela den möjligheten. Så vi tjänade aldrig de pengarna vi borde ha gjort. Och vi lyckades aldrig få ut pengar. Sen i alla andra länder så var IT-bubblan, det var ju över på ett halvår. I Sverige tog det ju 2 år tack vare att samma politiska regim som hade gjort sitt u-land gjorde allt vad de kunde för att hålla bort entreprenörskapet efter IT-bubblan också. Varför jag åkte hem och startade i inkubatorer och grejer. Så vi drabbades hårdare i Sverige än i andra länder. Och sedan hade vi ju Jante här. Det var ju mycket svårare här att ha misslyckats och försöka komma tillbaka än vad det var i många andra länder. Är det förändrat? Det har blivit bättre. Och det också, alltså jag tror just här när man skriver historieböckerna om 100 år så kommer jag få mycket mer cred för en massa av de saker jag har gjort är att jag har tagit striden för entreprenörskap, jag har tagit striden för riskkapital, jag har tagit striden mot Jante och det politiska förtryck vi levde under. Men okej, vi säger att läget är bättre nu än vad det var då. Mycket, mycket för entreprenörer. Även för kvinnor. Även för kvinnor på god väg. Mycket bättre nu. Ja, men min fråga är, vad skulle du säga är nyckeln då? Till ett framgångsrikt entreprenörskap. Det är ju att folk har självförtroendet att våga tro på sig själva. Självförtroendet att säga jag kan. Självförtroendet att våga göra någonting för att det är inte så jävla farligt att förlora jobbet och missa det så här. Det är liksom ett råd till alla kvinnor som försöker förhandla lön. Säg upp er! Säg upp er om ni inte får den lön ni tycker att ni förtjänar. Därför att då kommer folk sitta och säga, åh helvete, det tar 3 månader att hitta ny. 3 månader lära upp någon. De kommer kräva den lön hon vill ha i alla fall. Säg alltså, våga ta risken. Man måste vara riskbenägen i alla situationer i samhället. Som arbetsgivare och arbetstagare och entreprenör och allting annat. Så, och sedan måste man ha ett innovationssystem som Sverige idag börjar få. Vi har en av världens mest avancerade riskkapitalmiljöer idag. Vi har ett stort riskkapital. Sett till vår befolkning gigantiskt. Och de är relativt duktiga. För visionslösa men relativt duktiga. Vi har ett samhällssystem som tar hand om att skydda våra medborgare, så det är inte så jävla farligt att misslyckas. Vi liksom kommer inte att leva i tält som man gör på gatorna som man gör i San Francisco. Vi har liksom skyddsnät. Sverige är ett fantastiskt land
för entreprenörskap idag. Och ändå väljer du att bo utomlands. Ja, men jag är för gammal. Jag tycker det är för kallt i Sverige på vinterhalvåret. Ja. Men jag är ju här och föreläser om man vill ha mig som föreläsare. Jag är jättegärna med här i advisory group och styrelse. Och jag är hemma stora delar av året också, mer än halva. Jag har ju flyttat hem för skatteskriven i Sverige. Så att jag är svensk. Och vi är så himla glada att du kunde komma hit. Jag är jätteglad att få vara med. Och du kommer komma tillbaka också. Vi ska ha en panel lite senare. Mm. Då är du varmt välkommen tillbaka. Stort tack, Johan. Tack ska du ha. Ja, men vad finns det för olika stöd att söka som entreprenör då? Ja, några av de verksamheter som är mest centrala för bolag här i Västsverige, ja, det är de här. Västra Götalandsregionen stödjer satsningar inom forskning och innovation där parter från akademi, näringsliv och offentlig sektor tillsammans skapar förutsättningar för sysselsättning i Västsverige och internationell konkurrenskraft. Sofia Litsne arbetar som regionutvecklare för VGR med fokus på innovation och näringsliv. Ett av VGRs utvecklingsområden är textil med målet att Västra Götaland ska bli en innovativ, cirkulär arena för textil- och möbelbranschen. Insatser inom området ska bidra till stärkt innovationskraft och ska ge nya affärsmöjligheter. Det är viktigt när man kommer till VGR om man har en ny idé, vare sig det gäller en företagsidé eller en projektidé, att man på något sätt vill se en utveckling, en samhällsförändring. Det är ju fokus hos oss. Så att det måste vara någonting som är lite innovativt, lite nytt, lite fräscht. Västra Götaland är en stor region med olika förutsättningar. Och om vi tittar på regionen Borås-Sjuhärad, där det är ju textil ett viktigt område. Dels vi har koppling till näringslivet, vi har koppling till akademin, högskolan, som är duktiga på området textil. Det är ju inget liksom, vi är ju spets där, så det är ett oerhört viktigt område. Ja, men om man tittar i våran region, den är ju, skulle säga, varken bättre eller sämre än andra regioner i Sverige. Det är ju så, det är fler män som startar företag och det i sin tur leder ju till att det är fler män som får tillgång till innovationsstödsystemet och till kapitalet. Så är det. Alltså det handlar ju om att förutsättningarna för kvinnor och män ser olika ut. Så att det handlar inte om att varför tar inte kvinnor villiga att ta en risk. Ja, troligtvis för att de har inte lika mycket att riskera. De har inte lika bra inkomst. De kan inte göra de där sakerna. De har andra saker att ta ansvar för. Almi Invest är ett offentligt, branschoberoende riskkapitalbolag som fungerar som en brygga till privat kapital och arbetar för att bidra till en fungerande riskkapitalmarknad i hela landet. Björn Westman arbetar som investment manager i Västsverige. Almi Invest förvaltar cirka 3,5 miljarder kronor och har sedan start investerat i över 660 startups inom främst tech, life science, clean tech, industry och green tech. Ja, vi letar efter bolag med drivna, engagerade entreprenörer, att det finns en produkt eller en tjänst eller någon typ av innovativ lösning i det hela som tillgodoser ett problem eller löser ett problem eller tillgodoser ett behov på marknaden. Vår roll i innovationssystemet är ju framförallt att öka tillgången på riskvilligt kapital i tidiga skeden till unga bolag. Tillgången på kapital är förhållandevis god, ska jag säga, just nu. Det varierar ju alltid lite över tid. Ja, fördelningen hos oss är ungefär 9-10% som går till helt kvinnliga team eller grundare. Sen ser vi en tydlig skillnad av att mixade team ökar. Ja, som stor aktör så har vi ett stort ansvar att påverka. Och viktigast är att vi gör en lika bedömning mellan manliga och kvinnliga entreprenörer och grundare. Och att vi träffar alla de kvinnliga entreprenörer som är där ute. Vi bokar möten i stort sett med i princip alla som kommer till oss. Vinnova är Sveriges innovationsmyndighet, en statlig verksamhet som ligger under näringsdepartementet och har som uppdrag att stärka Sveriges innovationsförmåga och bidra till hållbar tillväxt. Vinnovas verksamhet styrs av regeringens instruktion och arbetet utgår från de mål för hållbar utveckling som FN antagit i Agenda 2030.
Genom Vinnovas stöd får företag och organisationer möjlighet att experimentera och testa nya idéer innan det blir lönsamt. Varje år satsar Vinnova ungefär 3 miljarder kronor på forskning och innovation. Ett hållbart entreprenörskap bygger på att du bygger in hållbarhetstänket i affären och affärsmodellen. Är dina negativa konsekvenser eller bidrag idag större än de positiva så får du ingen finansiering. Du måste tänka igenom ditt hållbarhetsbidrag idag och det blir ännu viktigare i framtiden. Och vi ser ju att inkubatorbolagen generellt lyckas mycket bättre än de som inte kommer från en inkubator. Så inkubatorbolagen håller generellt en betydligt högre kvalitet än övriga. Vi tror att hållbarhet kan utvecklas till en konkurrensfaktor för svenska företag som gör att man blir mer internationellt attraktiv både som företag som tar emot resurser, pengar och annat men också för kunderna. Jämställdhet och hållbarhet är ju två viktiga faktorer som vi vill förbättra i systemet. Vi tror att det handlar väldigt mycket om i de tidiga skeden, alltså det vi kallar formation. När, och även i utbildningen, att man tar hand om jämställdheten. Inte adderar det efter att man har tagit in sig att okej, nu måste vi rekrytera kvinnor. Utan vi vill få mer kvinnor in i de här branscherna redan från början. Sparbanken Sjuhärad har verkat i Borås i snart 200 år och har varit en stor del av stadens utveckling. Genom Sparbankstiftelsen stöttas projekt, föreningar och organisationer i Sjuhärad för att bygden ska fortsätta utvecklas. Fredrik Engström är kontorschef för företagsmarknaden i Borås. Ett exempel på hur Sparbanken Sjuhärad samarbetar med andra aktörer är Borås Ink Day. Tillsammans skapar man bättre förutsättningar för företag att bli framgångsrika bolag. Mycket av det vi gör i vardagen handlar om att stötta entreprenörer. Allt ifrån tidiga skeden till väletablerade företag. Vi kan se att av de nystartsföretagen eller entreprenörerna som kommer till oss så uppskattningsvis så är ungefär 40% av dem kvinnor och 60% män. Vår bild är att över tid så har det blivit fler kvinnor som startar nya företag och senast jag såg någon form av formell statistik på detta så var ungefär en tredjedel av företagandet i Sverige ägande kvinnor. Och det skulle innebära i så fall att det finns en positiv trend i detta. Jag tror att alla har olika former av ansvar vad kommer till att främja jämställd företagande. Någonting konkret som vi har valt att göra i samband och i samråd med vår stiftelse, det är att stötta ett initiativ som heter Kvinn av ett nätverk som heter Kavaj. Och där har det utbildats 12 stycken kvinnor för att kunna sitta i olika bolagsstyrelser. Och det tycker vi är en viktig fråga som vi är väldigt glada att vi har fått vara med i. Ja, Simon som har varit med här i sändningen som expertkommentator, han och hans kollega Charlotta här på Borås Ink tänkte att vi skulle få lära känna lite bättre nu. Jag heter Simon Hjälte och jag arbetar som affärsutvecklare vid Borås Ink med ett stort fokus på textil- och modebranschrelaterad innovation. Alltså det viktigaste jag har att erbjuda till en entreprenör jag arbetar med är att jag har skaffat mig kunskap genom erfarenheterna av att driva företag själv. Jag vet, dels baserat på egen erfarenhet men också den jag har av att arbeta med våra kunder och bolag, vad man behöver göra när och varför det är viktigt. Det jag gillar bäst med min roll som affärsutvecklare är att jag får möta människor med förändringsvilja. Att man vågar ifrågasätta existerande norm och faktiskt tänka hur skulle det se ut annars. Ifrågasättandet men på goda grunder, inte för sakens skull utan för att det finns bättre sätt. Utmaningen blir att liksom hitta en lönsam väg framåt för att säkerställa hur. Det är det som är roligt. Jag heter Charlotta Gadsu och jobbar som affärscoach och programchef på Borås Ink. Det viktigaste i min roll känner jag är att man är engagerad, att man är påläst, att man utmanar dem så att de känner att de kommer vidare när de fastnar, för det gör man som entreprenör. Min roll är också att vara lyhörd
för att den enas behov är inte samma som den andras behov. Det som driver mig är att få hjälpa andra och se att de lyckas. Det som driver mig är också mötet med människor. Jag gillar att ge av mig själv min positiva energi. Jag hoppas att det smittar av sig till våra entreprenörer som inte alltid har det lätt. Det jag har mest nytta av är ju de åren jag har jobbat som företagsrådgivare på bank. För där har jag ju jobbat med företagsaffären. Så att jag har bredden i att man har jobbat med bolag som har varit små och stora. Och det tror jag att jag kommer kunna bidra en hel del med. Och nu är de här i soffan. Charlotte och Simon, välkomna. Välkommen tillbaka Simon. Tack. Jag tänker att Charlotta, du nämnde ju här att du har jobbat på bank. Du är ny här på Borås Inc. Mm. Hur har det varit? Hur är det? Ja, men det är jätteroligt och en otroligt spännande värld får man ju säga. Jag har ju ändå gjort reflektionen att man har en väldigt bra arbetsmetodik här. Bra processer, bra modeller, bra verktyg för att möta bolagen beroende på vilken fas de befinner sig i. Vi har ett extremt bra nätverk både internt och externt och inte minst tillgång till finansiering. Sen klart, min bakgrund är ju... Alltså jag har jobbat med bolag som var mogna. Nu är det bolag som är i väldigt tidiga skeden. Och man kan ju sammanfatta det ändå som så att alla bolagen brottas med samma utmaningar. Kapital, likviditet. För har du inte någon återkommande försäljning så överlever du inte. Och det blir så tydligt här. Ännu mer tydligt. Mm. Simon, kan vi inte få reda på hur är det? Kan du ta någon typisk situation som, för nu pratas det om processer och modeller och sådär, men hur är det att faktiskt jobba med det här? Det är fantastiskt inspirerande. Oftast, och alltid kanske tycker jag, kopplat till människorna man arbetar med. Men jag tänkte att jag skulle liksom exemplifiera vikten av ett team, för det ingår ju mycket i det strategiarbete som vi jobbar med att stötta bolagen i. Och för att förstå hur viktigt det är att linjera sina visioner, för det är en utmaning hela tiden. Och vi har väl varit inne på det i lite andra paneler. Så att för att åstadkomma det brukar jag göra en liten enkel övning. Om man är två i teamet så brukar jag be personerna väldigt tidigt under vårat erbjudande av tjänster. Låt oss säga då att det är jag och Charlotta. Ja. Vi kommer in till dig då. Mm. Yes. Vad säger du då? Efter att jag har fått höra lite mer om er såklart. Ja. Och lite om er verksamhet och era mål och visioner. Så det brukar jag be dem. Det var en fantastisk affärsidé också. Ja. Absolut. Ja. Men jag brukar fort säga, nu ska ni skriva på en lapp vad ni som verksamhet omsätter om 5 år från idag. Mm. Ni får inte prata med varandra. Och sen så räknar jag till 5, så vänder vi upp de lapparna på rätsidan. Mm. Och det är en väldigt enkel men väldigt viktig övning kopplat till vilka strategier man ska bygga. För tillväxtresorna ser väldigt olika ut. Och hur brukar resultatet bli? Får du säga något generellt här? I 8 fall av 10 så har man inte haft diskussionen. Utan någon tänker sig en hastig tillväxtresa med gigantisk omsättning väldigt snart. Och den andra kanske har ett större kontrollbehov och vill att det här ska gå lite långsamt. Så att det skiljer sig 80% är inte ovanligt. Hur viktig är den diskussionen? Avgörande skulle jag säga för hur tillväxtresan ska se ut. Alltså, startar man bolag tillsammans så skulle jag vilja påstå att det motsvarar ett giftermål. Man måste kunna lita på varandra och förstå varför man fattar olika typer av beslut i olika skeden. Så det är en jättebra fakta att få med sig för att förstå hur vi behöver möta tillväxtfrågan och resan. Hur ska den se ut? Ska vi fokusera på Borås Inc då, som är en inkubator? Väldigt enkelt, vad är det för någonting? Väldigt enkelt. Vi är ju en organisation av sådana som oss, affärscoacher som har, vi måste ha väldigt relevant branscherfarenhet. Textil, mode eller annan, men primärt företagande. Och det vi ska göra är att se till att bolagen vi stöttar tar sig till punkten känd som break-even, alltså där man når noll kostnader och intäkter och sen börjar bli lönsam. Att man når den punkten fortare än vad man hade gjort utan våran hjälp. Det är vårt uppdrag förenklat. Mm. Ja, men sen är det även att vi är en tillgång till till ett nätverk. Vi har ju ett jättefint nätverk, både som jag nämnde innan, internt i huset med otroligt mycket kompetens och erfarenhet. Externt med både bolag och aktörer.
och inte minst ett nätverk av investerare. Och sen är vi även en tillgång till finansiering. Vi jobbar ju tajt och har en bra dialog med Vinnova och Västra Götalandsregionen. Och genom den tillgången så har vi möjlighet att finansiera bolag upp till 1 miljon kronor. Givet att du ska ha uppfyllt vissa kriterier då. Och det är ju många kriterier, men det handlar om då i själva verket, det är ju att du ska ha en affärsidé som har en tillväxtpotential som i sin tur kan generera tillväxt och skattemedel till exempel. Ett ord som vi har pratat om flera gånger här redan, det är ju innovativt. Alltså, vad lägger ni i det ordet? Vad betyder det för er? Ska vi enkelt uttryckt så kan man väl säga att det är två saker. Det är nytt eller väsentligt bättre än vad som redan existerar. Så nytt kan vi väl likna vid uppfinning. Man hittar på någonting som adresserar ett behov för att det finns ett problem. Så det man hittar på är en lösning och det finns inte. Då gör man någonting nytt. Gör man någonting som är väsentligt bättre så kanske man förbättrar effektivitet och produktivitet. Det finns alternativ till din lösning, men det du gör är liksom en vidareutveckling av den lösningen. Exemplifieras kanske bra med ett bolag vi jobbar med som utvecklar ett bullerskydd för spårbunden trafik. Det finns massor med sådana lösningar, men de är dyra och både i tid och pengar att bygga ut och etablera. Den här är både billigare, går fortare att applicera och att ta fram. Då gör man något som är väsentligt bättre än redan existerande alternativ. Men hur går det till då? Låt oss säga att ni antar mig, nu blir det knepigt, du får inte vara med i bolaget längre, men ni antar mig som bolag och ni tycker att jag har en superaffärsidé. Det är både billigare och bättre och nyare och allt det du nämnde. Men vad händer sen? Hur arbetar ni med ett bolag? Nej, men vår kärnverksamhet syftar ju till att vi ska ge rätt förutsättningar till bolagen till att det ska skapa tillväxt, att det blir ett tillväxtbolag. Vi har ju affärsutvecklingsprocesser och vi har modeller som är fantastiska, men det gäller ju också att implementera dem när bolagen befinner sig i rätt fas då, så att de är mogna för det. Och man kan säga som så här enkelt förklarat att vi brukar dela in bolagen i tre olika faser för att också identifiera vilka behov och utmaningar de ställs inför. Och då handlar det egentligen första fasen, möta marknaden. Fas 2, att sälja. Du måste ha in kapital, likviditet för att överleva, kunna göra investeringar. Och 3, att du gör dig redo för tillväxtresan. Och sen är det också beroende på hur mycket bolag en affärscoach har i sin portfölj. Alltså hur mycket tid man kan lägga ner. Så att vi brukar säga att varje affärsutvecklare har 6-10 bolag. Vi brukar ha ungefär 30 bolag i vår portfölj per år. Beroende på var bolagen befinner sig när de kommer in, alltså hur utvecklade de är, så är det mycket mer resurser som krävs i tidiga skeden. Och i ett slutskede så är det ju mer individer, kanske man har byggt ett team, man ska ha byggt ett team, och att man kan ha fler att bolla med. Och att du kanske till och med har rekryterat in en styrelse, vilket gör att vi coachar med då, alltså vilken riktning utifrån vilka beslut vi har tagit. Så att det är lite så vi jobbar med våra bolag, och man brukar säga att bolagen är kunder hos oss ungefär i snitt 1,5-3 år, beroende på hur fort det går då. Och sen flyger de? Ja, men det är ju tanken. Vi ska ju bygga tillväxtbolag som ska omsätta 20 miljoner inom. Gör vi vårat jobb rätt så behövs vi inte. Nej. Men det är ju faktiskt inte alltid de flyger. Jag tycker det är viktigt att liksom uppmärksamma det som vissa pratade om i startup-panelen där, att våga erkänna när du har fel och gör om. Ibland kanske du ska erkänna när du har dålig timing, som Johan har varit inne på. Att du är för tidig eller för sen, eller att det blir för dyrt, eller att nu har jag försökt sälja den här till 132 kunder i 3 år. Ingen vill köpa den. Då är det billigare, anser vi, både för oss men primärt för entreprenören att göra någonting annat istället. Så ibland är det avbrott. En paus, som vi kallar det. Ja, precis. Den som sitter och tittar på det här nu och som tänker så här, ja, men det här kanske faktiskt vore någonting för mig. Jag skulle vilja söka, hur gör man, vad krävs det av mig för att göra det? Ja, men vi har ju tagit fram ett strukturerat förfarande kring det. Att det ska vara enkelt, men vi också måste säkerställa att vi har all den information vi behöver. Så att man går in på vår hemsida, Borås Inc, och där finns det en liten rubrik som
heter Sök till oss. Klicka på den. Där kommer en mängd frågor. Alltså ganska mycket frågor kring allt från marknad, alltså team. Vad är det för team? Vad har du för kompetens sen tidigare av att driva bolag? Försäljning. Har du börjat sälja? Har du identifierat konkurrenter? Vad har du för behov? Är det finansiering, kapital? Alltså det är många olika frågor som vi behöver ha svar på. Och när vi har fått en bra bild av den här entreprenören och det här bolaget, så sitter vi ner och diskuterar vem som kan ta sig an den och vad det är vi kan tillföra här. Och om bolaget är redo. Men här är det viktigt, har jag förstått, att lägga ner lite tid, eller? Absolut. Och fylla i det här. Jo, men det är det, absolut. Men det, jag tycker det är viktigt att vi adresserar också att det inte finns något... Det måste vara utvecklat till den här punkten, utan det där standardiserade formuläret är ju att vi har lärt oss att vi behöver en viss mängd av information för att förstå vart vi kan göra skillnad. Så att när man går in där och hittar det där formuläret och så ska man göra sitt bästa för att fylla i det, för både våra och deras skull. Ja, och sen märker vi också det, att en del fyller i och så tänker de att jag skickar in, men då skickar vi tillbaka den passningen, att vi kräver ju det här och det här. Mm. För sen när vi väl sitter och analyserar och går igenom tillsammans och har en arbetsgrupp för det, då visar det sig att man kanske inte har kommit så långt. Du är på ett prototypstadie och då är du inte redo. Vi kan ju inte tillföra något i den processen då. Så att, men det är en enkel process, och har man frågor så är det bara att höra av sig, så guidar vi. Ink Lab då? Det är ju någonting som ni också har och som ni öppnar ansökan till idag. Mm. Vad är det? Mm. Ja, vad är Ink Lab? Det är en digital intensivkurs under 8 veckor som syftar till att ta ditt företagande till nästa nivå. Alltid fokus i Ink Lab på tidiga skeden. Så det är vad det är. Och dit kan man söka, och vi kommer att granska den ansökan och eventuellt anta det bolaget eller det projektet. För det är en hel del privatpersoner som har en idé som de vill få hjälp att utveckla. Då är Ink Lab perfekt för det. Mm. Det man då får om man blir antagen, det är alltså specialriktad kompetens kring ett antal områden som omgärdar företagsdrift. Som till exempel? Sälj- och marknadsstrategi, ekonomi och finansiering, presentationsteknik, IP-frågor, alltså hur skyddar du din innovation eller produkt på bästa sätt för att säkerställa att ingen kopierar det här framåt och bygger värde i det. Juridik. Det finns fler. Ja. Det är 8 separata program. Avslutas med en pitchfinal där man kan vinna 50 000 kronor som är i dagsläget det dubbla mot vad det kostar att starta ett företag. Så känner man sig redo efter den här kursen så har man pengar till det. Ja. Kostar det här någonting? Inte en krona för den som deltar. Mm. Det är alltså helt kostnadsfri intensivkurs. Under 8 veckor. Ja, otroligt värdefullt. Och det vi kan tillägga, det är också att 2 bolag som var med i Inklab är ju faktiskt kunder i inkubatorn idag. Det är jätteroligt. Så det blir liksom som en startsträcka där. En kortare startsträcka. Ja, precis. Mm. Jag måste bara fråga, tiden rinner ifrån oss och ni ska strax få lämna soffan. Men hur har det varit så här långt? Det ni har hört så här långt, vad har ni för tankar? Mycket spännande, måste jag säga. Beroende på vem som äger frågan. Absolut. Mm. Det är alltid kul att lyssna till de bolag som har varit hos oss i inkubation. Mm. Inte för att se om vi har drillat dem rätt, utan för att få höra vilka insikter de nu gör som professionella företagare. Mm. Liksom. Och jag tror vi delar bild, eller vi ska jag inte säga. Mm. Jag delar bild med egentligen alla vi har träffat här tidigare. Jag tycker att det... Hade jag suttit på andra sidan den här studien och tittat, så hade jag nog betraktat det som väldigt värdefullt. Allt ifrån det som Johan pratar om, att tro på dig själv, gör bara. Ja. Ibland är det väldigt mycket viktigare att göra än att planera hur jag ska göra, utan att fråga någon marknad eller kund om det är intressant eller relevant. Så. Det låter ju så enkelt, men det krävs ju mycket mod, och det är väl det man får ta till sig också då. Mm. Mm. Och våga. Ja. Dra det igen, var hittar jag all information om Ink Lab och... Boråsink.se. Det är lättast. Ja, det är ett bindestreck mellan Borås och Ink. Bara. Just det, den lilla detaljen. Borås-ink.se. Och där, nu när vi har öppnat ansökan, så kan man ansöka där via ett standardiserat formulär fram till och med den 8 oktober. Mm. Sen drar allt igång den 20 oktober. Mm. Och då är det 8 veckor fram mot en pitchfinal. Mm. Full fart. Ta chansen. Stort tack till er. Tack. Tack.
Det har blivit dags att möta en panel. Vi ska prata jämställdhet och vi ska prata finansiering. Och ja, det är de här ni kommer få träffa. Calora Capital tror på innovativa och passionerade entreprenörer som vill förändra världen och arbeta för att hjälpa dem att hitta det kapital som krävs för att utveckla sin idé och på sikt göra världen till en bättre plats. Alexandra Björk arbetar med att matcha startups och investerare. Idag är Calora ett av Sveriges största investmentnätverk och man har redan från start haft en förkärlek till startups grundade av kvinnor eller mixade team. Vi jobbar ju med bolag generellt som söker någonstans mellan 5 och 50 miljoner. Men man kan säga så här, vi är kanske inte med i den första rundan, utan vi kommer in i bilden när bolaget är inne på sin andra runda och söker kapital. Den absolut viktigaste egenskapen hos en entreprenör är nog ändå uthålligheten och genomförandekraften. För det är den egenskapen som också krävs de allra flesta gångerna för att man ska kunna lyckas. Det faktum att Camilla och Vendela startade Calora som två unga tjejer tror jag ger ganska mycket inspiration och motivation till många andra tjejer som funderar och som också liksom gjort det inte bara som ett bolag men också en bransch som är klassiskt sett väldigt mansdominerad. Så jag tror att föregå med gott exempel och också kommunicera det, visa upp det och låta fler ta del av det. Men jag tror det viktigaste är att skapa nätverk, mötesplatser och förutsättningar där kvinnor och män gör saker tillsammans, för vi vet att det finns många exempel där kvinnliga nätverk och kvinnliga arenor också förblivit kvinnliga, så jag tror att man behöver alla behöver ta ett ansvar oavsett om man är kvinna eller man. I Inkdays panel medverkar Calora Capitals vd Erik Blad. Clementina Österberg är vd på GU Ventures och styrelseordförande för investmentbolagen Vasa Angels och GoCap Invest, som är delägda av GU Ventures och andra investerare. Tidigare har hon arbetat med Venture Cup Västsverige och utsågs 2019 till årets finansprofil av Finanskompetenscentrum. Det som driver mig är att jobba med människor och att se alla dem växa, liksom att faktiskt stötta dem i det de behöver mest. Och det har varit att allt ifrån att vara medmänniska till kapital. Hur ska man komma vidare? Vad behöver man? Och hur bygger man en riktigt, riktigt bra resa? För att kunna välja ut de projekt och idéer och företag som passar oss bäst så vill vi ju ha en unik idé. Vi vill ha samförstånd med idégivare och med entreprenörer. Vi vill veta att det finns en tillräckligt trolig skalbarhet och sannolik genomförandeplan. Och sen sist men inte minst så har vi en hel del hållbarhetskriterier som vi vill att de ska uppnå. Bland annat jämställdhet. De företag eller de idéer vi väljer ut kan då vara väldigt, väldigt tidiga. Man kanske bara har en idé. Man har inte ens skrivit en beskrivning över den. Man har kanske bara kommit på någonting som man tycker är väldigt intressant. Vi kan gå alltså in hur tidigt som helst. Saila Fördemo var med och grundade Solhagagruppen AB, en framgångsrik omsorgskoncern som nischade sig på personer med neuropsykiatriska diagnoser som autism och som såldes till det internationella riskkapitalbolaget Bridgepoint. Nu är hon på gång med nytt bolag men väljer en annan finansieringsväg. Saila arbetar enligt en annorlunda ledarskapsmodell som hon är övertygad om har varit en av nycklarna till framgångarna med hennes bolag. Det som jag gör på dagarna är att jag ganska nyligen i början på det här året har startat ett nytt bolag tillsammans med en tidigare kollega som jag startade Solhaga med, där vi nu har startat NPF-specialisterna. Och vår affärsidé det är att på ett innovativt sätt skräddarsy lösningar för människor som har någon form av neuropsykiatrisk funktionsvariation. Mitt bidrag det är någonting som jag brinner för. Jag har lång erfarenhet och kompetens att bygga spetskompetenta team. Världen behöver det vi har. När värdegrunden styr, då blir det hållbart på ett helt annat sätt. Och dessutom är det väldigt, väldigt lönsamt. Och det var ju det vi fick liksom utforska tillsammans. Att när vi verkligen lever värdegrunden så är det någonting väldigt stort som händer. Ja,
välkomna hit allihopa. Välkommen tillbaka Johan. Tack. Jag tänker att vi måste börja med den där frågan som vi har pratat om hela tiden och som du utvecklade för en stund sedan. Varför bara 1% av riskkapitalet går till kvinnor? Johan, du sa att det är kvinnorna själva som får lösa det. Jag vill höra andra tankar. Saila, vad säger du? Ja, jag funderade på frågan. Några av er vet att jag var chockad när jag fick reda på att det var så, för att jag är en av dem som har fått kapital. Jag har också tackat nej till kapital just nu, det vill säga riskkapital, söker kapital på annat sätt. Jag ser det som att det är en symaskin som är inställd på raksöm som nu behöver ändra till zigzag. Det är någonting i strukturen. Och det kanske är hos mig som kvinna, eller hos männen, eller affärerna. Men för mig är det fortfarande en sån total chock. Jag visste inte det här. Så jag umgås ju med den här informationen nu. Och hur kan jag hjälpa kvinnor ännu mer att tro på sig själva? För det är det jag har gjort. Egentligen är det lite likt som din resa, att det är någon annan som har trott på mig. Jag visste inte vad jag kunde. Utan det var någon annan som sa, det här ska du göra, Saila. Så jag är här tack vare så många andra människor som har trott på mig. Det... Jag tänker så här, du är chockad över den här siffran. Hjälper det eller skälper det att vi faktiskt pratar om det idag? Vad säger du? Alltså jag är inte chockad över siffran. Jag har sett och hört och upplevt att det har varit så här under många, många år. Men jag tycker vi ska börja med att se över, vad är det för siffra vi pratar om egentligen, så att alla ni hemma där också hänger med på vad det vi pratar om. Man kan ju ta in kapital på olika sätt. Man har finansiering, man kan få det genom att man tar in ägarkapital, man kan låna pengar, man kan få bidrag. Det finns säkert lite varianter på det här. Ägarkapital består av väldigt många sorters ägarkapital. Det består bland annat av riskkapital som vi pratar om är mycket mer riskbenägen men har också mycket mer krav. Väldigt mycket annan ägarkapital kan naturligtvis också ha krav, men kanske inte ha samma krav som just riskkapitalister har. Som vi säger så här, att när vi pratar om venture capital och venture capital fonder så är de uppriggade på ett visst sätt som gör att de kräver att företaget går så pass bra att de kan nästan få 10-20 gånger pengarna. Sen har vi annat riskkapital. Vi har riskkapital som affärsänglar och flera andra investmentbolag investerar. Det, naturligtvis så är det drömprojekt om de också hittar idéer som har 10-20 gånger pengarna. Men väldigt många gånger så pratar man om kanske 3-5-10 gånger pengarna max. Att man är ganska nöjd som affärsänglar och man har gått in i ett företag, man har fått tillbaka sin satsning och sen så har man möjlighet att tjäna 5 gånger pengarna. Man kanske kan tänka sig att vara med och bidra till företagets verksamhet. Och det är klart att när man benar ut vad det finns för typ av riskkapital, så är det här i slutet vi pratar om det där riskkapitalet som går 1% till kvinnor. När man tittar på det absoluta talet så går den här procenten till typ 20-30-åriga män i Stockholms centrum. Det är extremt ojämlikt. Det får inte vara så. Men varför är det så? Och kan vi ens tycka någonting om att det är så? Men Johan sa ju här precis att det är kvinnorna själva som måste... Nej, men jag tror inte det. Jag tyckte det var väldigt roligt det Johan sa. Jag blev jätteförbannad där ute när jag väntade på att komma in i den här matchen. Men det är inte kvinnornas fel. Utan det här kapitalet, delvis kanske då för vissa, absolut. Men det här kapitalet är ute efter de där oerhört uppskalningsbara globala företagen. Det finns kvinnor med i de företagen. Det är inte så att alla anställda där är män. Men ja, tyvärr så är det väldigt få kvinnor som pitchar in den typen av idéer som får det här riskkapitalet. Så varför är det så, tror du? Ja, och det är ju den heliga stora frågan som vi alla ska försöka svara på här idag. Jag tror delvis att Johan har rätt. Att det är delvis då inte så många kvinnor som pitchar in den typen av idéer. Jag tror Johan har rätt i att det är väldigt många riskkapitalister på de här venture capital-fonderna som jättegärna träffar tjejer idag. Även förra året och året innan. De längtar efter att få investera i fler kvinnor. De hatar den här statistiken lika mycket som vi kvinnor hatar den. Men någonstans handlar det om idén. Så jag tycker så här, alla ni män där ute och alla ni kvinnor där ute, prata med varandra om varandras idéer. Bygg jämställda team. Är du en tjej, häng på någon kille. Eller är du en kille, få med dig en jätteduktig entreprenörska. Försök att bygga mer jämställda team. Det är då vi kan förändra statistiken. Men är det så att min bästa kompis råkar vara en tjej, eller min bästa kompis som jag är kille råkar vara en kille, så har man fastnat i de här gamla hjulspåren, tror jag. Mm. Johan, vad säger du? Helt rätt.
Ja. Nej, det är inte mycket att säga. Ni är helt överens alltså. En annan sak man sätter... Hon var jättearg när hon kom in precis. Ja, men... Hon hade laddat upp. Nej, men jag, alltså, det är ett bra sätt att göra det på. Mm. Att man ska bygga jämställda team när man söker pengarna. Och det, då drar ju männen med sig kvinnorna in i kanske mansdominerade idéer och så vidare. Men en sak man ska tänka på också när man tittar på det totala riskkapitalmängden, det är ju liksom att bolag som iSettle, Spotify och Klarna startade av män har kanske tagit 90% av allt kapitalet. Så att man ska komma ihåg liksom att det är statistik, lögn, förbannad lögn och statistik. Men så att vi är rätt överens där. Och sen är vi säkert inte överens om vissa saker i det här perspektivet också. Och någonstans där ute handlar det ju om att det är ingen egentligen som vill någon illa här. Och frågan är, vad är det för krav vi ställer kring riskkapitalet? Varför måste den vara jämställd? Vad är det handlar om egentligen? Naturligtvis för oss kvinnor, jag vill ha kapital. Jag kan säga att de företag vi arbetar med, där vi också kämpar med att få in fler kvinnor i teamet varje dag, så handlar det ju om att de här kvinnorna och männen i ett jämställt team, de får lättare kapital än någon annan. Så alla ni killar där ute som söker riskkapital, ta med er en kvinna i teamet. För då är det mycket troligt att ni också blir mycket bättre och mer välansedda och emottagna från riskkapitalister. Just för att ni har en kvinna i teamet. Ja, men viktigt att komma ihåg här är att när jag var vd för Icon Media Lab i mitten på 90-talet hade jag 50% av alla kvinnor i ledningsgruppen, 50% av styrelsen. Det var helt unikt när vi börsnoterade oss att vi hade kvinnor i styrelsen. Så... det är ju inte det att jag är, utan tvärtom, men jag förväntar mig att kvinnor lägger mer manken till. Det är inte bara män som ska vika sig liksom. Så är det ju. Får jag lägga till en sak till, ursäkta nu, kanske vi pratar väldigt mycket här, märker jag. Men jag tycker också, vi kvinnor, jag tror att vi behöver ta hjälp av varandra för att lägga fram riktigt häftiga affärsplaner. Vi behöver ha en riktigt bra uppskalningsplan och vi behöver göra den trovärdig. Och då är vi duktiga på faktiskt att ta hjälp av varandra också. Så att det här behöver vi göra mera. Träffa en inkubator, träffa Almi, träffa alla de kontakter som du nu kan komma på för att plocka deras hjärnor. Vad är det jag behöver kunna få ta in riskkapital? Eller vill jag ens ta in riskkapital och varför? Det är ju ändå din idé. Vad är det du brinner för? Hur vill du driva den? Jag måste få släppa in Erik också. Absolut. Erik, dina tankar kring det som har sagts? Jag vill bara tillägga egentligen också att man kan också se hur det blir fler och fler kvinnor som börjar investera i startups och tidiga faser. Och det blir också en väldigt bra balans för att kvinnor kanske har en större förmåga och möjlighet att stötta kvinnor och att man bygger liksom bra team kring det också. Och att man också ska, det här med riskkapital eller drakar, man änglar mycket bättre ord och att man, precis som Simon pratar om, att det är liksom ett giftermål inom när man startar ett bolag, så är det också det när du träffar din investerare, att få med dig relevanta investerare som du inte ska se som något ont eller något, någon elak typ på kanten, utan det här är ett team som du liksom kan dra nytta av och att få in liksom relevanta pengar. Och vi ser ju att det blir mer, fler och fler kvinnor som tar den positionen också som investerare, och det tror jag hjälper hela communityt liksom. Vi hörde Paul Frankenius här för en liten stund sedan. Han sa så här, det här kommer att lösa sig ut av sig självt, man behöver inte göra så mycket åt det. Vad tänker du, Erik, kring det? Jag tror nog att man ska ändå stötta alla initiativ som sker där ute och föregå med gott exempel. Jag vill också ha kvinnor i vårt team, och vi är grundade av tjejer som liksom verkligen vill skaka om den här branschen och visa att det finns hjälp att hämta, och det är trixigt att hitta kapital, att knacka på 100 dörrar och få 96 nej liksom, och hela den delen, och det är tufft både för att vara kvinna och vara man liksom. Så att det är någonting som man får stötta helt enkelt bara. Men man ska komma ihåg det att riskkapitalbolagen tittar på 1000 bolag om året och investerar i 5. Mm. Alla män träffar också 97 bolag och som säger nej liksom. Så att jag vill ha en bra kvinna, jag vill inte ha in kvinnor för kvinnors egen skull. Jag vill ha en bra affärsidéer, vare sig de kommer från män eller kvinnor. Jag vill investera i bolag med bra tillväxtpotential, vare sig det är kvinnor eller män. Jag vill inte investera i fler dåliga bolag bara för att få in mer kvinnor. Sen finns det en väldigt tydlig sak. Alltså, skulle jag idag titta på en idé där några tjejer kommer och säger, hur ska vi ta hand om den problematiken att 30% av alla kvinnor har skitont när vi har mens? Skulle ni investera till det? Nej, troligen inte, för ni har inte en jävla susning. Därför måste man också som investerare ta in kvinnor. Vad sa du nu, Johan? Jag hade gjort det direkt. Det är bra, Johan. Jag kan faktiskt tänka mig att det hade du gjort. Absolut. Men som investerare i ett venture capital-bolag så kanske det är också viktigt att man har kvinnor med i sitt team som fattar vad det här betyder, som hänger med på varför det här skulle vara en fantastisk affärsidé. Paul pratade mycket om sina brister och att för honom är det väldigt viktigt att ta in
folk som fyller på, som har den kompetensen som inte han har. Hur viktigt är det att man verkligen kan känna igen sina egna brister? Ja, för det är ju fundamentalt. Nej, det är fundamentalt. Det är fundamentalt. Jag är också född i Finland, så det är en kultur där jag sedan jag var liten flicka verkligen vet om vilka brister jag har. För de jobbiga korten ligger på bordet hela tiden. För att familjen vill att jag ska lyckas. Så det är fundamentalt att ha team som matchar den resa vi ska göra. Och det kan inte jag göra själv. Simon, om vi pratar om riskkapital. Så har du, som jag förstått, upplevt att man kanske söker lite för tidigt. Jag vet att Elias var inne på det tidigare i startup-panelen där, att det beror nog på rådande kultur. Alltså Draknästet spelar in i det. TV-programmet Draknästet. Kännedomen kring bolag som Johan räknar upp som Spotify och Northvolt och sådär. Så har vi gått från att prata entreprenörskap till startup. Så alla som kommer till oss med en affärsidé driver tydligen en startup. Så en sak vi fokuserar på där, det blir ju liksom att fundera på är det du gör? För en startup handlar om att du ska vara i en ganska kapitalstinn kultur. Det ska gå fort och det ska vara exponentiell tillväxt. Är det du vill göra? Och då kommer man ju i hälften av fallen fram till att nej, jag är nog entreprenör av andra skäl. Och då kan man titta på andra typer av investeringar. Vad har ni mött? Känner ni igen den här bilden som Simon delar? Att man är lite för tidig. Att man primärt inte... män kanske skulle jag vilja säga, Sarit. Och det visar ju även de undersökningar som finns. Att män gör som Johan pratade om förut. Och de hoppar från... De klättrar i träd och de hoppar från berg även i vuxen ålder. Och går ut där och påstår att de är bäst i världen utan att ha bevisat så mycket. Medan kvinnliga bolag, och det här märker ju vi kan titta i våra bolagsportföljer och statistik från den. Man väntar gärna lite till. Som man har bevisat lite innan man går ut och ber om riskkapitalet. Så det kan också vara en faktor till det vi pratade om förut. Jag tycker en sån här grej är att det finns enorma skillnader mellan män och kvinnor, och manligt och kvinnligt. Och när man försöker säga nej, vi är exakt likadana, vi är precis likadana, då missar man hela poängen. För mig var det jävligt viktigt att ha hälften av kvinnligt ledarskap i ledningsgruppen för att vi är olika. Inte för att vi är lika. Om vi är lika, men då spelar det ingen roll om jag bara har män i mitt bolag. Men vi är inte lika. Det är därför det är så viktigt att man fattar att när det gäller riskkapitalet så letar man efter speciella typ av entreprenörer. Och jag förstår både kvinnor och män som inte egentligen vill gå in i den vägen och kanske inte alltid ser att det är där mitt bolag ska lyckas. Utan man faktiskt vill skaffa annat kapital eller ingå i andra sammanhang. Så jag tror att det gäller för oss att börja titta självklart på hur kan rätt kvinnor och rätt män hamna i den fåran och varför, vid vilken fas, hur för beredda ska de vara. Precis allting som Simon ni har gått igenom idag. Medan hur ska vi hitta andra typer av pengar till andra saker? Och där finns det jättehäftiga bolag som nu växer upp som svampar i jorden inom investeringskretsar. Där som det finns till lite exempel. Mer till varje. Nej, men till exempel... Vi är textilmäckat Borås idag. Det finns många fler investerare idag inom textilområdet som tjänat gott om pengar på de affärer som har gjorts här i Borås. Affärsänglar som kan stötta de företagen här som just ska göra sin fashion eller sin textiltech eller någon annan avancerad teknologi inom textilbranschen. För de kan detta. Det är ju jättebra att ta in kapital från dem. Det är naturligtvis en typ av riskkapital det är med. Medan då finns det impact-investerare. Så ser jag mycket mer på okej, vi vet att det är hit vi kan nå ekonomiskt. Men vad är det för impact kan skapa globalt som betyder att vi har förändrat en bransch, vi har förändrat ett sätt att bete sig. Jag menar, om man tittar på, vi talar lite grann om utvecklingen de sista 20-30 åren. I och med att vi har kraftigt sänkt skatterna mot entreprenörer under de sista 20-30 åren så har ju entreprenörer med erfarenhet faktiskt kapital över så att de med sin erfarenhet kan investera pengar i till exempel här lokalt i tekoindustrin. Det är ju otroligt viktigt. Därför det är ju det bästa typen av investerare du kan få. Och jag tror för att öka fler kvinnor i den investerarkretsen så behöver vi titta på fler typer av skattelättnader. Nu har man ju då bestämt sig att affärsänglar skulle kunna vid en viss punkt om de har investerat i ett onoterat bolag kunna dra av skatten. Tänk om man skulle kunna öka den väldigt mycket mer och försöka också få in just kvinnor som har sålt företag för att investera om sina pengar. Det tror jag är väldigt viktigt. Alltså när tror ni att vi inte sitter och pratar om män och kvinnor på det här sättet? Hur många år dröjer det, Johan?
Många antagligen. Eller aldrig. Nej, men alltså, det har ju tagit två, vi har funnits i 2000 år i någon form av hyfsat modernt samhälle. Det har tagit oss 2000 år, varför skulle det här vara borta på 10? Mm. Nej, det kommer att ta lång tid. Mm. Därför att det finns fundamentala skillnader mellan män och kvinnor. Hur vi uppfostrar män och kvinnor, och som kanske är bra att vi uppfostrar på det viset, för att det är faktiskt meningen att vi ska vara en av varje tillsammans för att kunna få barn och så vidare. Så att, nej, men 1000 år kanske? Nej, det tycker jag, det är alldeles för länge. Ja, 100 då. Det som du sa, Simon, här, jag tror, och även som jag började med, jag tror just därför att om man då är en väldigt, vi säger så här, manligt, kvinnligt skillnad där, absolut. Men om man då är en jävligt klok kille och man har den här jättefina idén, om man då kan bygga sitt företag på ett jämställt sätt och få lika mycket kvinnor och män i ledningsgrupp, lika mycket kvinnor och män i styrelse, då är det naturligtvis så att vi kommer att se att riskkapitalet också går till både kvinnor och män. Men en viktig sak här, va? Igen, det är lika mycket kvinnans problem och viktighet här liksom. Att om man har ett bolag med bara män, då tycker man att man, fy fan, vilka jävla manschauvinister. Mm. Sen har du ett bolag med bara kvinnor. Åh, så gulligt! Det är inte duggulligt. Det är lika jävla dumt som när män bara män. Mm. Så kvinnor måste också säga, jag vet hur många bolag som vi anställer bara kvinnor, vi ska bara vara kvinnor, vi ska bara ta in. Nej, men skit i den tramsen. Bejaka det faktum att liksom, jämställdhet innebär att på lika villkor tillsammans. Håller med. Om vi hänger kvar lite vid det där, Simon. Det sägs att kvinnligt grundade bolag är mer lönsamma. Stämmer det? Om man ska lita på statistik och en djupdykning i det här som kommer från Unconventional Ventures och Dealroom, så stämmer det. De både omsätter mer än manligt grundade team och är lönsammare. Lögn, förbannad lögn och statistik. det var inte så oväntat att den kommentaren kommer. Det kanske är som du tar alla bolag så här liksom. Och därför att kvinnor är lite försiktigare, ordningsammare och så vidare, så därför har de högre lönsamhet per bolag. Men om du skulle ta liksom Apple, som har 25% marginal på sin verksamhet, som är världens största bolag, ja, men de tjänar antagligen mer än alla kvinnliga bolag tillsammans i världen. Så liksom, det beror sig på hur du räknar, vad det är du vill uppnå för liksom variabler på andra sidan. Så att i den undersökningen så gör man ju också reflektioner kring i vilken fas kvinnligt grundade bolag söker riskkapital. Och det är ofta långt senare. Och då har du högre lönsamhet. Då kan man väl säga att misslyckande statistiken bland manligt grundade bolag är något högre. För de frågar tidigare. Mm. Säkert mycket högre. Ja. Säkert mycket högre. Och det är genom misslyckande när du till sist får fram ett nytt Apple, Spotify, Klarna, iSet eller vad det är väl liksom. Därför att det är inte så enkelt att du bara liksom hittar guld första gången du sätter spaden i marken. Precis. Jag tänker att vi ska prata om värde, alltså potential för ett bolag. Där har man kanske inte så mycket data i början. Vad har du upplevt där, Simon? Alltså, som vi pratade om, så har ju kvinnor betydligt mer data än vad män har. Killarna säljer in ofta mycket mer på potentialen. Men oavsett vilket, är man i ett tidigt skede och en startup eller en generell entreprenör som driver ett företag, så saknas det, skulle jag påstå, bra modeller för att värdera den typen av bolag. Det blir ofta, ja, Clementina, du som jobbar med mycket startups i inkubation som är på väg att ta sina första kliv, så pekar man mycket på potential och sannolikhet och så slänger man ut sig ett värde. Du var inne på det, servetter med 100 miljoners värderingar, och så säger investeraren hälften av det och så kanske man landar i någonting som blir bra, för det handlar ju i grund och botten i tidiga skeden om team och potential och tillit mellan de som sitter i det rummet. Där lägger vi ganska mycket fokus på primärt killarna när det kommer till bolagsvärdering i tidiga skeden. Sen kan man lägga till där också, Simon, att det är ju väldigt stor skillnad med vad du får i Sverige kontra vad du kan få utomlands. Och det var ju det du också påpekade. På vilket sätt då? Vad är den stora skillnaden? I Sverige har vi som finns i branschen, vi kan ganska lätt se om det här är en konkurrenskraftig värdering. Kommer flera investerare vilja ta rygg på det? Och det handlar om att man inte har för lågt värde heller. Mm. För då har man inte själv uppskattat sitt värde tillräckligt mycket och inte tror lika mycket på sitt bolag som kanske nästa. Så det måste vara i den här lagom svenska nivån på rätt värdering. Och sen åker du till Schweiz och då kan du lägga till en nolla. Du åker till USA, ibland kan du lägga till två nollor där. Så det är väldigt, väldigt olika. Och man ser ju ett annat självförtroende också i Stockholmsbolag kontra
Göteborg, Borås, Västkusten, tyvärr. Och man, precis som du säger, man blir heller inte attraktiv om man har kanske för lågt värde, för då ser man inte liksom potentialen eller värdet i sitt team. Men hur ska man komma fram till det här värdet då? Jag visste inte att jag var entreprenör. Jag visste inte att jag var oerhört framgångsrik förrän en riskkapitalist berättade det för mig. Och då var jag i 40-årsåldern. Och jag sa, då tog jag sats också och sa, jag vill ha 15 veckors ledighet om jag ska göra det här för att min dotter är 5 år. Och de bara satt där, ja du får ju vara ledig mycket du vill, bara du levererar det du har gjort i dina tidigare projekt. Och jag sa, men vad har jag levererat? Och de bara, men det är en enorm tillväxt och den är så lönsam. Och då fick jag se min modell, det vill säga hur värdegrunden och visionen driver tillväxten och att den är väldigt väl förankrad i någon som vill betala för det här vi gör och att det är tillräckligt innovativt och att det går tillräckligt snabbt att göra den här vändningen för dem vi finns till för. Så jag brukar säga att jag har hittat ett sätt att mäta det som inte är mätbart. Hur mäter man kärlek? Hur mäter man ansvar? Hur mäter man en viktig vision där världen verkligen blir bättre för de som har det absolut tuffast? Och hur mäter man pålitlighet och ansvar? Och det här har jag byggt upp en liten modell för. Ja. Som du inte vill berätta om. Ja, jag sitter gärna i en ny soffa och berättar om det. Men den bygger på att hur räknar man ut tillväxt utifrån en värdegrund och en vision? Och hur räknar man ut lönsamheten? Om jag har 800 anställda och alla tar ansvar i sin roll, alla är engagerade, visar empati och fokuserar på sin uppgift. Det kan ju alla börja räkna ut ganska lätt. Vad skapar det för värde om 800 personer gör det vi är här för? Med en med kärlek och nyfikenhet och innovation. Mm. Då har du en modell där, Simon. En som du saknade, den finns där. En utav dem. Det finns faktiskt en liten... Vad hette den här bolaget? Strålfors, som höll på med alla svenska kärnkraftsverk och så vidare, som skulle läggas ner då när man skulle lägga ner. Och så var någon som gick in och sa, men man kan ju inte lägga ner det här. Vi har 800 fantastiskt välutbildade, superduktiga ingenjörer som jobbar. Det är ju bara liksom att ta den här gruppen sammansvetsade människor och göra någonting nytt. Så att kunna titta på vad man har ur ett annat perspektiv än... En kanske det mest logiska att göra, vad är det vi gör? Det ska läggas ner kärnkraften, då har vi inget, hur mycket pengar tjänar. Det finns ju liksom värden som kan lyftas fram på olika sätt. Mm. Men är det så att man ofta stirrar sig blind på valuta, pengar? Och att det stannar där? Absolut. Jag drev ett riskkapitalbolag för ett tag sedan här där, som vi la ner och finansiering bakom det så att mina finansiella analyser var alldeles för dåliga. Och jag gör inga finansiella analyser när jag tittar på ett startupbolag. Därför att vad jag än hittar på är bara hitta på. Ja. Jag kan skriva precis vad du vill i ett Excel-ark och lägga tid på det. Ja. Liksom. Och utan det handlar mer om så här... Du kanske börjar säga vi ska bygga karaffer. Ingen vill ha kraft, så det blev glas istället och glasen tjänar jättemycket pengar. Mm. Om du har rätt entreprenör, vare sig det är en kvinna eller en man, så löser de problemen, flyttar sig och är dynamiska och flexibla på ett sätt som riskkapitalet ofta missar att vara. Riskkapitalet är oftast inte visionära nog och ofta inte flexibla och dynamiska nog att ändra sig när affärsidén visar sig inte fungera. Men det här, som Elias nämnde i panelen tidigare, att det är som en godkänd stämpel. Att har man fått med sig en riskkapitalist, ja men då... Då kanske fler hänger på och att det är ett värde i bolaget också. Men det är ju oerhört mycket tryggare när du har fått in pengarna. Även om inte pengarna kommer att räcka så vet du att du inte behöver... Alltså det finns så många entreprenörer idag som lägger 90% av sin tid på att bara jaga pengar. Mm. När de borde lägga 90% av sin tid på att bygga sina bolag. Men när du väl har fått in pengarna, då har du ju plötsligt en möjlighet att göra rätt sak. Ja, det där vill jag knyta an till, för där lägger vi väldigt mycket fokus på de bolag vi jobbar med. Charlotta pratade mycket om att de är indelade i tre skeden. I varje sånt skede eller sådan fas så handlar det om att genomföra en mängd små olika projekt. I den här startup-terminologin, mer kända som milestones. Liksom. Vad är det vi behöver ta reda på för att bevisa vad då? Och vad kommer det kosta? Det kan man få finansierat från riskkapitalet om man förklarar vad det sen kan leda till. Men det värsta man kan göra som ett bolag i tidigt skede är
nu använder vi så ett fint ord igen, att extrapolera. Mm. Antagande på antagande på antagande. För alla som tittar på det vet att det är lögn. Mm. Lögn och förbannad statistik. För det grundar sig ju på det. Hur har man kommit till, fram till den potentialen? Jag har tittat på statista.com och bolag som är i den här branschen. De omsätter ungefär så mycket. Alltså när man investerar så vill man investera i en entreprenör som inte behöver hjälp. Därför att om entreprenören behöver hjälp att bygga sitt bolag, då kommer det inte. Jag kan ju aldrig bygga någon annans bolag, men jag kan bygga entreprenören. Så att det gäller att fokusera på entreprenören, inte på affärsidén. Jag kan i och för sig säga att det kan man mycket väl göra tvärtom också. De duktigaste riskkapitalisterna eller investerarna, de hittar lite både och. För det är ju faktiskt så det är ibland, att det kan vara en fantastiskt bra idé. Men entreprenören, oftast en kille, har totalt övertro på sig själv och kör rakt in i väggen också. Så att det finns ju det här, de duktiga som ser visionen, som inte bara räknar på finansiell analys. Jag tycker ditt exempel med glaset och graffen är klockren. Hur kan man pivotera och se till att det man står för, det man vill skapa, det gör man. Och så har man en fantastisk lönsamhet och nöjd personal. Och det finns duktiga riskkapitalister som ser det. Och det är de bästa bolagen och bästa, mest välmående fonderna också i sammanhanget. Där har ju vi som inkubator en ganska viktig roll. För vi kan ju prata ganska uppriktigt med båda parterna i de här relationerna. Och få startups, de som driver dem, att förstå att ingen är intresserad av att anta. Det är mycket bättre att du är tydlig med dina tveksamheter. Det här vet vi, det här behöver vi ta reda på. Det är alla ute efter den sanningen. Mm. Så att framhäv teamets kompetenser och vilken data ni har och saknar, så kommer man att hitta också en bättre relation mellan riskkapitalister och inkubatorers bolag. Och glöm inte bort kunden. Liksom. Fira den första miljonen du får in från kunden istället för det externa kapitalet. Liksom, och försök bygga så mycket man kan och släppa in kapitalet så sent möjligt. För att liksom behålla ägarandelar, inte liksom få en för lång ägarlista med kanske ägare som du ändå inte har nytta av i långa loppet. Liksom. Mm. Det här family, friends and fools som så ofta liksom blir inte tillräckligt bra kanske. Man börjar se på hela planen att bygga bolaget då. Men kort sammanfattat är det, så att göra trumfar alltid att planera hur man ska göra för alla inblandade parter. Så marknad, kund, ut och prova. Det kanske blir ett glas, men tanken var karaffen. Ja. Mm. Jag tänker, ni har kommit med supermånga goda råd här nu. Men ett sista råd till de som tittar och som kanske är precis i början av sin resa. De har idén, de kanske precis har tagit sina stapplande steg, vad vet jag, eller haft en idé i många, många år. Vad har ni för råd till dem? Som sitter inne med så mycket kompetens, Erik? Ja, men jag, återigen där, ut på marknaden och träffa mer kunder. Glöm investerarna i den första stegen liksom, och få hjälp av de här organisationerna som finns. Att liksom, ta nytta av andras insikter, av andra bolags framgångar eller misstag och liksom, försök ta dig runt det där och se även samverkan liksom, för att på så sätt kunna bygga värde och bygga ett dynamiskt team också, inte minst. Jag skulle säga, det är så oerhört mycket människor som har gjort det här förut. Jag tror det är väldigt bra om man känner någon man litar på eller man kontaktar en inkubator, en affärsrådgivare på Almi. Man pratar med någon som har gjort det här för att lyssna med stora öronen. Vad är det jag inte ska glömma? Och sen så vet man ju mycket själv vad man vill göra. Och så försöker man matcha upp det på ett smart sätt. Mm. Jag ställde frågan till min 18-åriga dotter innan jag åkte hit. Hur det har varit för henne att växa upp med mig som mamma och entreprenör. Då sa hon, mamma du sa när jag var liten att en tulpan är en tulpan även när ingen tittar på. Och en björk är en björk när ingen tittar på. Så det här, vad är det jag bara måste göra? Vad är det jag gör när ingen tittar på? Att jag lär känna mig själv, mina drivkrafter och sen att jag hittar de människor. Alltså för mig är det här en lagsport till 100%. Och att också våga välja bort relationer som inte är bra och hitta sätt att kalibrera det. Sen är jag från Finland så det är så mycket resultatfokus. Det här att ha en koppling till kunden som kan betala för det här är för mig väldigt, väldigt viktigt i början. Att göra det med kunden tidigt. Mm. Jag tror lite grann på det här med att förstå dina svagheter och se till att hitta folk som är bra på dem. Som har sina styrkor där du är svag. Team. Och sen hitta en mentor, grå gubbe eller tant som har erfarenhet och som kan liksom stötta och hjälpa dig och mer än bolaget. Alltså de kan
genom det i bolaget. Så, och sen liksom, never give up, never take no for an answer, just do it. And love yourself, and som love du yourself. Sa förut. Mm. Tro på sig själv. Viktigt. Mm. Hörrni, vad spännande det har varit att ha er här. Jag hade naturligtvis ett frågebatteri utan dess lika. Jag hade velat få svar på varenda fråga. Tiden rann iväg. Men jag uppskattar otroligt mycket att ni kom hit och att ni kunde vara med. Tack så hemskt mycket. Tack. Simon, vad tar du med dig? Massor. Jag har försökt sammanfatta ju vid ett tillfälle tidigare tillsammans med Charlotta. Men jag tycker väl så här... Vi har inte löst ett enda problem kopplat till varför bara 1% av riskkapitalet går till kvinnor. Men vi har diskuterat det ganska modigt, vill jag påstå, från olika håll. Och även resonerat kring varför det är så. Och jag ställer mig väl frågan, är det så viktigt att det förändras utan att tycka någonting? Det kanske handlar mer om att skapa sammanhangen i mixade team. För tittar man på den statistiken så ser den betydligt mycket bättre ut. Och lyssnar man på vad Johan säger... För 30 år sedan hade jag 50% av ledarskapet kvinnligt för att det var olika. Så styrkor och svagheter, hitta och komplettera. Då löser vi nog 1%-an också på sikt när det slås ut i jämlikheten istället på att det är 50% i teamen. Sen tror jag faktiskt att det är viktigt med en viss inkörsport. Det behövs säkert en hel del förebilder som är för kvinnor lättare att relatera till, och de är förmodligen kvinnor. Så att, som vi pratade om, fler kvinnor har börjat investera och prata det här språket, synas i de här sammanhangen. Det är bra att det dyker upp lite Zlatans även där som är kvinnor. Och gör det. Ser du, nu nämnde du en man igen. Ja, men lite Lotta Schelin. Tack. Helt rätt. Jag släpper inte in dem här med. Jag känner att det här kommer... Men ni kan fortsätta diskutera. För det känns ändå som någonting som ni kommer fortsätta prata om. Och ni, stort, stort tack för det här. Sändningen är slut. Jag hoppas att ni har fått med er massa bra idéer för framtiden. Borås Inc att följa på sociala medier och för mer information om nästa event. Och nästa år så är vi tillbaka med ett ämne inom entreprenörskap som är aktuellt då. All information finns ju på hemsidan, och mejla gärna om det är så att du har frågor. Tack ska ni ha.